Kära vänner, det ligger en är av vitriol i luften. En doft från pandemonium, utsöndrat av de arma själar som upplever sig själva moraliskt förtappade. Det dånar samtidigt i luften. Det är inte Tor och Freja och grabbarna. Nej, det är det inte. Det är historiens vingslag som gör sig påminda. Nu är det dags. Det är dags för självbildsrevision för den svenska befolkningen. Den kommer rullandes utifrån. Vi skriver den 23 augusti 2021. Och då, kära vänner, då är det en ny vecka. Det är dags för måndagsmyset. Ja, det har minsann hänt saker sen senast i vanlig ordning. Och det finns ju lite att prata om. Vi vet alla vad det handlar om i grund och botten. Det handlar om den egna nyttans dominans för samhällsbyggnaden som grundval. Ett, vad ska vi kalla det för? Inte så helt lyckat val i alla lägen. När det hamnar mellan skål och vägg eller mellan hammer och städet kanske snarare är det frågan om nu. Ja, först som sist då, tack för allt ni gör. Ni är fantastiska och ja, ni märker ju själva hur det här kokar ihop. Det blir så jävla bra. Och nu börjar det här ju på allvar. Nu börjar racet. Och vi har ju kunnat se sista dygnen hur ja, svetsloppan har helt enkelt falnat i sin glöd. Han är inte så entusiastisk längre och prestitutionen gör sitt bästa för att skylla över det här fallissemanget. Som för övrigt är stacklat. Så till den milda grad så det liknar ingenting. Möjligheten att det internationella samfund som motverkar den djupa staten helt enkelt har missat den roll som den svenska socialdemokratin har spelat under det förra århundradet. Ja, den möjligheten kan vi helt enkelt bortse ifrån. Det är liksom inte så. Det har varit både den ena och andra tillställningen som har tilldragit sig omvärldens intresse. Och det, mina vänner, det kommer att göra sig påmind. Tro för all del, inga annat. Ingenting annat. Så som sagt, tack för att ni följer kanalen. Tack för gåvor på Swish och Patreon som alltid. Det är jättebra. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni följer telegramtjänsten. Utvecklingen går ju som ni märker rätt så bra. Hyfsat lite grann sådär. Det är inte som för typ ett decennium sedan. Det kan jag ju säga först och sist. Det är lite annan kaliber på det här faktiskt. Och vi är så jävla glada för att det här blir som det blir. Och alla är ju inte riktigt lika glada och förnöjsamma i den delen. Eller förnöjda ska vi säga. Med det här. Så det är därför vi har den här lilla ären av vitriol hela tiden. Och vi kan ju konstatera att det nu kommer fram då ganska tydligt hur människors inställning egentligen är i grund och botten. Vi kan ju se hur, visserligen gjorde väl trollen en liten insats igår då, unisont då och på olika fronter. Och det kan man väl säga så här att när de här frågorna som vi diskuterar och analyserar inte duger att diskutera i sak då, eller det kanske inte är intressant att diskutera i sak, ska vi väl kanske snarare säga, då, ja, och det övergår till personfrågor. Då får man nästan en idé om att vänta nu här lite grann. Vad sa hon, Eleanor Roosevelt, egentligen om det? Va? Det var någonting med small minds, persons, ja, lite större, gärna kanske, ja, händelseförlopp och ytterligare lite större gärna kanske idéer. Problemet i den meningen är ju att man måste ta, så att säga, sedan dit man kommer lite grann även i
ur de pedagogiska perspektiven i det här. Vi måste som sagt ta det i delar. Vi kan inte ta, så här gör vi, va? Så fattar ingen vad fan ska vi göra så för. Det går inte. Men det här är naturligtvis oerhört tydligt nu, alltså hur man försöker då från olika håll, så att säga, göra gällande då att det pågår andra agender och såna här grejer, och inte minst i fråga om vad jag gör, som egentligen inte gör någonting annat än sitter och talar om och berättar. Det är ju det enda jag gör egentligen, så där. Och det är till skillnad då från de här som många kritiserar då, de vill inte sällan gärna ha lite makt också som ingrediens i komponent eller i deras anrättning här, va? Det är ju lite sådär speciellt, skulle man kunna säga, och på något vis lite talande. Och egentligen så är det ju så här att makt är ju kraft att bryta motstånd, det är ju inget annat egentligen. Och ledning är ju upplysning till ledning och vidare upplysning. Ledare skapar ledare, det är ju så, alltså det är liksom, det är ju diametralt skilda funktioner. Och det här är ju lite speciellt att, och tyvärr ganska signifikativt för de här människorna. De förstår liksom inte det här riktigt bra, alltså. De förstår det på något annat sätt, och det sättet blir ju rätt uppenbart då i det här. Och ja, så det är kanske ingen jättestor idé att lägga så mycket krut på en, eller säg i ett segment där myllan är helt frånvarande helt enkelt, i Helleberget helt enkelt. Det är lite grann så, va? Och man måste ta det ifrån där det finns möjlighet att nå någon form av resonans i dialogen. Det är rätt så bra grej. Och då är det här med delarna, och sen får man ju använda olika eller infallsvinklar och angreppsvinklar eller angreppssätt i det här. Och det kan man ju tycka vad man vill om, att det inte finns en enda, så att säga, generell lösning. Men samtidigt är det ju det som är, så att säga, det vackra eller storheten i hela det här, att faktiskt människor är individer. Alltså individ, icke delbar i det här. Och individen bara kan uppleva sina egna känslor, och de i sin tur bygger på individens egna känslogrundande värderingar. Jag har väl hållit just det här temat ganska högt under ganska lång tid, skulle man kunna säga, men det kommer vi få fortsätta med, det är alldeles, alldeles helt jävla säkert faktiskt. Och i vanlig ordning så är det ju då, mycket av det här handlar ju om ekonomi idag och den svenska, så att säga, penningpungspark som måste till för att människor ska reagera. Vi kommer ju få se en hel massa sådana här påtryckningar i det här stackelutvecklingsförloppet för att väcka då. Och det ska ju ändå bli så, det går inte att kliva hur dumt som helst direkt då, för det är onödigt. Alltså man måste ta det i steg då för att, så att säga, försöka plocka med sig folk och minska det här då. För annars blir det ju bara en jävla dissonans då i det här, och då slår människor bakut och slår ifrån sig. Och ekonomi är ju ett svenskt kärnämne. Vi har ju till och med en nationalekonomisk disciplin i frågan, alltså den här fina Stockholmsskolan då. Såklart vi har. Vilka skulle annars ha det? Ja, ni förstår ju, det här kan ni ju faktiskt. Och ja, det är ju, de här grejerna kommer nu, det konvergerar in, som vi så vackert brukar säga. Och det börjar man på amerikanska medier också upptäcka att det faktiskt gör det. Men de har ju inte den riktigt det samma utgångsläget som vi har i det att vi kan sitta och titta direkt på och pekade, men det är ju de där nu igen här, va? Och det är ju de, och han var ju faktiskt gift med den där, och de hade ju det här ihop och så vidare. För oss blir det ju lite lättare i så motto. Och många gnisslar ju tänder då över att det varken är illuminatisar eller rymdödler och så vidare och så vidare. Så i all oändlighet, och de här, så att säga, lätta kulisserna helt enkelt. Och de tycker det är tråkigt helt enkelt, och de hamnar ju på ett ställe, så att säga, som man lätt skulle kunna uttrycka som en intellektuella skamvrån. Va? Och där får ju de stå med sin strut helt enkelt. Va? Och om den så är i folie eller inte spelar ingen roll, alltså. Det är som det är nu. Och ekonomi är väl den delen som möjligen är starkt avgörande i det här landet, såklart. Men
de flesta har ju börjat förstå det här. Så när man lägger en sån här artikel som vi gjorde förut då, om det här med otyg hur kunderna dribblas bort, då är det ju lite sådär, det var ju beslutet på förra myset alltså, och då blir det lite sådär konstigt egentligen att, ja, det har de ju alltid gjort, de har ju aldrig gjort något annat då, ska man ju säga, och det är ju lite sådär kanske anmärkningsvärt att inte flera fattar det, men ja, och det här att det här har egentligen inget samband med vad centralbanken gör hit eller dit egentligen, för det finns ingen mekanisk koppling mellan centralbankens, de här så kallade styrverktygen eller räntorna då, och bankernas skapande av lån, vilket är vad som skapar betalningsmedlet. Och det här är ju lite speciellt, men vad som har hänt nu då i, så att säga, den opinion som vi befinner oss i, det, och kan säga så här, det opinionsbildningssegment som vi befinner oss i, det är ju att antalet kommentarer på en sån här artikel, det blir ingenting i princip. Det blir några som tycker liksom, drar ur en sarkasm helt enkelt och säger liksom, vad snällt av bankerna senaste tiden att sänka räntorna av humanitära skäl. Ja, och sen är det färdigt snackat om det liksom. Ja, och då kan vi säga så här. Nu har vi fast mark under fötterna i den delen. Och från den punkten, det kommer de aldrig undan. Någonsin ens. Det finns inte på en karta. Och sen kan de sprattla bäst de vill. Och som vi har sagt tidigare, de här hullingarna, de biter sig djupare in i köttet på människor med en tappad moral. De kommer tvingas fram i ljuset av verkligheten. Det är ingenting att diskutera, helt enkelt. Jaha, vi har naturligtvis tagit upp det här med de här samhällsinstanserna. Som kanske möjligen inte, ska vara politiskt styrda. Det verkar ju lite tokigt, för då blir det ju så att politiker som sådana, de möjligen kan ju sådana vara kanske lite oetiskt sinnade eller rent av moraliskt depraverade helt enkelt. Det kan ju vara så. Vi har hört talas om det, att det har förekommit i andra länder, inte här naturligtvis. Här har vi ingen institutionaliserad korruption på det viset som man har i andra länder. Det har vi ju inte heller, det är ju sant att säga så. Vi har inte den korruption som man har i andra länder. Det är helt sant. Men ja, ni hajar ju det där liksom. Det är som det är, va. Och som sagt, ja, man säger då från polisiärt håll att det här med narkotikapolisen och så, det sa vi ju förra gången också. Det är inte korruption alltså. Det är ju inte det alltså, utan men ja, det är mer som att det finns personer som har lojaliteter på annat håll än bara inom polisen, och ja, godnatt yxskaft så till vidare då. Jaha, Finansinspektionen gick ju med på att bankerna fick dela ut obegränsat till aktieägarna. Och där någonstans, utifrån det här då, att vi har faktiskt redan, så att säga, stadfäst att människor nu börjar liksom, ja men vad fan håller de på med bankerna? Det var ju, vad tror de, varför sänker de räntan? Är det för att vara snälla det eller? Nej, det är för att de måste, annars så nyper det. Ja, och då går de omkull. Det är så. Och det går inte för sig. Och den här, ja, opinionsbildningskoordinatorn som kallas för centralbank då, har ju liksom ingen uppgift egentligen på det här viset. Och det här är ju någonting som måste implementeras ytterligare i de här leden, och det är kanske den väg som kommer gå lättast i det här landet. För det är på något vis lite heligt det här med pengarna, och så det är ju en oerhört högt värderad historia i det här landet, så det är kanske den vägen som kommer att bli mest bra. Därför valde vi också från början det här med att vi kallar det för då liksom ett penningreformistparti, och
Jag kan väl först och sist säga att det här med parti, det fattar jag ganska snabbt, ska jag säga. Typ långt innan, helt enkelt, för länge sedan. Så att det där är ju ingen bra idé. Alltså, ska man ge sig på det här? Ja, man kan ju gå med i Socialdemokraterna och tro man kan förändra det inifrån. Det ska pass, liksom. Ja, så. Men man kan också då tänka sig så här att all den stund man gör någonting som verkar menligt för den djupa staten eller den här strukturen eller den strukturella formen eller systemets funktion då, då kommer ju systemet att reagera såklart för att försvara sig själv. Det är ju helt givet alltså. Och har man inte åkt på det, då kan man ju i alla fall tänka sig så här att jag har nog inte gjort sådär in i helvete mycket för att, så att säga, komma till rätta med det här problemet eller avarten eller vad vi ska kalla det för. Och någonstans så blir det också så här en fråga, då måste man hitta en väg alltså i det här, och då ska man naturligtvis ha gå ner på basnivå i det här, så grundläggande, vad utgår allt ifrån. Om vi då vet att samhället bara kan utvecklas om individen utvecklas, så verkar det inte helt oförmånligt i alla fall ur det perspektivet att börja med det här på individnivå i den delen. Då kanske man inte ska ha så mycket strukturer i den meningen. Och som sagt, att omvärlden skulle ha missat det här med det svenska politiska systemet och vilket parti som har varit statsbärande i, ja, 7 evigheter och 8 bedrövelser, höll jag på att säga. Men det har de inte gjort, alltså. Det finns inga möjligheter. Och ja, vi kommer tillbaka till den här George Patton då, pansargeneralen med elfenbenskolvarna och den här terriern som alla kommer ihåg då från den här filmen. Och hans mellanhavanden med Sverige. Och det där verkar vara någonting som omvärlden kommer ta fasta på ordentligt. Och det är ju bara en av en närmast oändlig mängd med olika infallsvinklar som passar in inom den här konvergensen då. För vi har ju faktiskt som land betraktat, då, eller då inte som land betraktat, men som representanter för någon form av företagsintresse då, kallat Investor, har vi då, så att säga, betett oss på ett sätt som är vad vi ska kalla för rätt så tvivelaktigt i omvärldens ögon, helt jävla säkert alltså. Och återigen, det är ju vår uppgift att visa att den här befolkningen, den kan mycket bättre. Visst, vi har varit extremt intellektuellt lata. Absolut, absolut, absolut. Så är det ju. Det kan vi inte förneka. För då hade vi inte hamnat här där vi är nu. Nej. Men vi kan också visa att vi accepterar inte det längre. Hade vi förstått tidigare, hade vi förstått bättre, så hade det här aldrig uppstått. Och vi är beredda att göra det som krävs för att räta ut det här igen. Så att det här blir bra. Så att det här blir ett samhälle värt namnet. Helt enkelt. Jaha. Och då kan man ju tänka sig då att när bankerna får dela ut obegränsat till aktieägarna, så måste det ju faktiskt till och med i de här, ja, vad man nu ska kalla det för, socialdemokratiska leden där, då måste det ju faktiskt till och med bli några stycken till som, ja, alltså det där låter ju ändå inte sådär jättebra att aktieägarna till bankerna liksom ska få massor med pengar i det här läget när ekonomin går på knäna och så vidare. Och anledningen till att ekonomin går på knäna, det är ju det här att betalningsmedlet består av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, vilket leder till tillväxtkrav som i sin tur drar med sig en ackumulerad räntekostnad, vilken i sin tur leder till en skuldmättnad och så vidare i det här. Och det här är ju anledningen då till att man kör den här opinionsbildningsteatern med covidiotin till exempel. Och vi lägger inga aspekter som vanligt då på de här virologiska eller biokemiska grunderna till det här. Det är så att säga intellektuellt dött. Det är en stingoperation som är kapad till en stingoperation, ska vi säga. Och det är inget annat i den saken som egentligen spelar någon roll. Det här kommer att bli bra. Det kommer inte att bli en, ja, 500 miljoner människor kvar eller vad det är för någon siffra som figurerar. Och det här är så att säga kontrollerat för länge sedan. Och
som sagt, om huruvida de här vaccinerna är det ena eller andra kommer vi väl tillbaka till lite grann. Men vi kan ju säga som så att det här är kontrollerat. Det kommer inte bli någon massdöd. Det kommer att lösa sig på ett eller annat vis. Och det viset är ingenting man hoppas på att hitta på senare. Det ingår i planeringen, för allt det här är sådana parametrar och sådana förlopp som behandlas i den här strategiska planeringen som det här bygger på. Och det i sin tur är någonting som görs med hjälp av datorer, som vi har sagt i åratal, eller jag får säga, men bra länge i vart fall. Det är som det är i den meningen faktiskt. Och jaha, i Arizona så går man före, och inte nog med att de här hockeyspelarna inte ska spela just på samma arena längre. Det händer annat i Arizona nu. Och det kommer få återverkningar på den svenska inrikespolitiken, eller snarare de människor som är galjonsfigurer i den svenska inrikespolitiken. Tro inget annat. Det är helt jävla säkert. Och det är nu det här sker. Och ja, vi ska ju ut och resa en hel del här. Vi har rätt många föreläsningar på 2 veckor. Och det är vad det är, helt enkelt. Och det kommer att bli rätt mycket i den här kamerasättningen, just inte med bokhyllorna och det här, men det kommer att bli en hel del i alla fall med undertecknad, och ja, till och med Conny tänker dyka upp i de här sammanhangen. Det är bra. Jaha, och norska evakueringsflyget från Kabul nästan tomt, skandalöst igen alltså. Det där verkar vara lite snarare regel än undantag. Och dessutom verkar det vara så att danskarna och norrmän tycker någon på något vis om att ta hem, så att säga, människor kopplade i Sverige i någon utsträckning. Vad kan det bero på? Vad kan det bero på? Ja, vad kan det bero på? Det finns många kopplingar i det här, och ni vet ungefär hur, ja, melodin går i det här i grund och botten. Sen kan det vara lite olika versrader, men i grund och botten så är det samma visa, helt enkelt. Man larmar på SVT och tusentals containrar i sjön, och det behöver man inte vara så fantasifull för att tänka sig, så dumt. Så dumt, så dumt. Och så visar det sig då i det här att man... ja, man liksom verkar inte ha någon sån här jättebra bokföring på det här, helt enkelt. Det verkar ju helt otroligt konstigt. Ja. Det är väl aldrig så att man sjösätter containrar och någon annan plockar upp dem och sådana där små hyss. Annars när man håller på och gör den här Bilal Erdogan-manipulationen, eller vad man ska säga, som han visade för hela omvärlden hur den gick till också. Och där kunde man ju säga så här, det var lite väl oskickligt. Det var så oskickligt som man undrar om, ja, inte nog med att han ställde upp på bild med ISIS då, utan då, ja, sådana där grejer. Utan man visade helt enkelt hur det här gick till. Man skapade en optik för hur man lastade om de här tankfartygen. Och det kan man ju tycka är, det var ju schysst gjort alltså, men ja, vilket lag spelar han för egentligen då? Ja, och så vidare. Samma sak med de här containrarna nu, helt enkelt. Ja, vad kan det vara i de där containrarna man tappar då? Kanske. Mm. Och det kanske man har gjort länge också. Det kan ju vara så att det inte är första gången. Den här, så att säga, kurvans stigning eller ökningen av antal tapp då, eller vad vi ska kalla det för. Det är ju rätt dramatiskt alltså. Ja, men ändå har man inte någon speciell bokföring på de här tappade containrarna. Hur det nu ens kan vara möjligt, det kan man ju undra. Mm. Och det får ju en var då tänka om det där kanske innehåller något rent utav, eller så. Ja, jag vet inte. I Kabul så är det ju rörigt värre, och egentligen så är det ju lite verkligt det där. Och speciellt då ur perspektivet av underrättelsetjänsterna faktiskt har vetat allting hela tiden. För det är ju, framgår ju med all önskvärd tydlighet, att NSA och
Space Force har fullständig kontroll på det här. Och en av förutsättningarna för det är naturligtvis kontrollen över telekominfrastrukturen. Och så behöver vi inte prata om november 2019 mer i den saken. För det vet vi vad som händer då helt enkelt. Och ja, det är ju som det är. Och i Kabul, så i alla fall i den här flygplatsen, så medierna, de pumpar ju på då att det är ju hemskt, det är ju katastrof och så vidare. Men nu har det ju gått så långt också, så att CNN till exempel, där kritiserar man öppet Joe Biden alltså. Det är ju lite annorlunda mot bara för en ganska kort tid sedan. Och någonstans så anar man ju liksom att det har ju, ja, det har regisserats någonting här. Men det går ju samtidigt inte att plocka ner det där på hur låg nivå som helst. Alltså. Alla kommer inte att förstå allting. En del kommer inte att förstå någonting alls. Det är bara så. Och det är vad som ställer krav på ledare. Att verkligen vara ledare och inte börja bli chefer i det här. Det är vad det handlar om i den här saken. Människor måste lära sig rätt saker. Och det är naturligtvis också svagheten i det här. Att det innebär att chefer helt plötsligt kan få för sig att ja, det kan ju vara så, men vi, lite så här kan vi göra. En till höger och en till vänster och sen lite mer snett åt något annat håll och sådär. Mm. Så. Och det här är viktigt alltså. Det är därför transparens är så avgörande i det här. Man måste förklara varför. Man måste förklara i vilka grunder olika förlopp har sitt ursprung och vad syftet bakom de här förloppen möjligtvis kan tänkas vara för någonting. Och idag i det här systemet så är det ju mer eller mindre givet hela tiden alltså att eftersom den är mekanisk, den här funktionen med räntan och tiden och det här med skuld. Och egentligen så är det ju så här då, att när det gäller det här med skuld så är ju det bara liksom, det är tre stycken faktorer det här handlar om. Det handlar om ett nominellt belopp, det handlar om en löptid och det handlar om en ränta. Det är ju det enda man behöver komma ihåg i den delen, det behöver inte komma ihåg så mycket mer faktiskt. Och det går inte att ha ett system som det vi har idag och tro att det ska vara långsiktigt hållbart. Det finns ju liksom inte. Det är ju inte möjligt helt enkelt. Och allra minst på en ändlig planet. Och man kan ju säga att även om planeten i sig var oändlig så är det fortfarande så att de här enskilda nyttomaximeringsintressena som har kontrollen över det här, de kommer ju alltid att försöka ta så mycket de kan av kakan. Och de bryr sig till slut inte alls om hur människor lever och upplever sin tillvaro i någon annan mening än att de ska bibehålla den här situationen. Det vill säga, det blir ju förledning. Det blir en situation där man inte strävar efter transparens. Eftersom handel i sin mening, det är ju någonting som man bedriver för att så att säga gynna sin egen nytta. Så är det också. Det är ju liksom det enda incitamentet. Och om vi ska ta det först som sist och när man säger att underrättelsetjänsterna bedriver handel med information, då ska man fundera över, aha, har man någon auktion då bland alla underrättelsetjänster och säljer man det till bästa marknadspris eller så alla vet att man har den informationen då eller? Och kanske till och med vad det innehåller eller? Nej, kanske inte är så va? Utan i det paketet ligger ju implicit, alltså per automatik, ett litet elakt signum. Det är ju så. Det är utpressning. Det är hållhagsbusiness. Det är det man handlar med i de här sammanhangen. Och det ska vi komma tillbaka till idag. Det är lite viktigt. Inte så jävla lite heller skulle jag vilja påstå faktiskt. Det här underrättelsetjänstkollektivet är naturligtvis vad det är. Och
samtliga klubbar i Swedish Hockey League då, eller Svenska Hockeyligan, vill ha vaccinpass till seriestart. Och ja, jag vet inte om de... ja, de är i alla fall duktiga löneslavar. Det tror det ju var uppenbart när man ser till det här. Det är ju så att de verkar spela ishockey mer för pengarna än för att de tycker det är roligt helt enkelt. Och då vet inte jag om det är så mycket mening med det där. För är det för pengarna, då kanske det blir som Gud förbjuder fotbollen. För det är ju inte så i hockeyn, har vi fått lära oss. Det är bara i fotbollsligan man är mutade ner till division 4 eller division 5 eller vad den engelska experterna hade ute det låg på. Ja, för nu. Ja. Ja, vad ska vi säga? Att ja, Stockholmsbyråkratin är gammal kan vi säga. Så kan vi i alla fall konstatera att det är. Jaha. Och vi har som sagt inte mycket till övers för den här alternativsidan i någon större omfattning i vart fall. Det finns några ljuspunkter för all del och det är helt säkert att det gör. Men det finns också en hel del annat i det här. Och man kan ju, för att koppla tillbaka till det här med partier, då vet man ju att, så att säga, en partiorganisation blir ju liksom angripen på nolltid. Men det skulle innebära ett verkligt hot för den djupa staten. Och hela tiden är det ju, så att säga, det fundamentet i frågeställningen i de här grejerna. Då det handlar ju liksom om att antingen finns den djupa staten som en globalt verkande företeelse, och så finns den inte. Det är ju lite där det börjar. Alltså finns det, då är ju allting liksom, ja, då är det bara frid och fröjd och bra. Men den typen av naivitet, den får vi nog anse att vi har lämnat bakom oss på den här kanalen och i den verksamheten vi befinner oss eller bedriver. Det är liksom inte mycket att tjata om, och man kan väl säga så här att ur perspektivet av historielösheten som finns i hos befolkningen gemen i det här landet, så är det väl kanske snarast på så vis att de flesta kan lite mindre än vad som berör den information som vi håller på med i de här sammanhangen. Det är lite så också. Så att man behöver egentligen inte diskutera det så mycket. Det är bara att konstatera att vi kan inte hålla på för mycket med det här i olika sammanhang. Men det börjar ju så att säga accentueras ganska bra och tydligt nu. Och fler ser saker och ting för vad de faktiskt är i verkligheten när det gäller de här alternativhistorierna. Och de här alternativhistorierna har ju då, som sagt, de tappar ju rätt mycket av sin dragningskraft eller sitt moment då i det att de tappar liksom, ja, det var inga rymdödlor, och nu står det till och med ja, Steve Bannon eller vem som helst, de står ju och säger det rakt ut liksom på så vis. Och ja, och vår evige vapendragare i de här sammanhangen med over the top signaleringen för alla andra är Kent Werner naturligtvis, men ja, han gör slag saken igen alltså. De ger inte upp helt enkelt. Utan han ska gå med. Jag undrar vad han har gjort egentligen. Det är ju lite sådär. Det kan inte vara något sådär jättebra rimligtvis. Han kommer ju framstå som jag vet inte vad. Möjligtvis kan han väl då kliva ut ur garderoben och säga jag visste det hela tiden. Och ja, gjorde det för att det var det bästa. Och det må ju vara så då. Men det återstår väl att se i så fall. Han har ju ändå, så att säga, panta in sig själv rätt hårt i det här skulle man väl kunna säga. Och ja, en bra grej i det här, det är ju det här med Hollywood i Hollywood, alltså trollspö i så motto, och vad egentligen Hollywood ägnar sig åt. Och vi kan väl bara påminna en gång till då om den här Oliver Tucker Carlson från Gotland som, så att säga, satte ribban för den verksamhet som skulle pågå i Hollywood till stora delar. Och det i sin tur gick vidare då till den här kommunistiska organisationerna i USA och det, ja, McCarthyismen och J. Edgar Hoover och så vidare och så vidare. Och det sitter ju ihop, och ja, inslagen av svenskhet, de är ju lite vad de är i de här sammanhangen. Och det kan man väl faktiskt tänka sig att det här
processarbetet i det här och så är den här planen för hur man ska väcka befolkningen, den har ju pågått en bra stund alltså. Eller så att man börjat för väldigt, väldigt länge sedan och sen har det här då så att säga eskalerat eller accentuerats då framåt i tiden. Och när gick då till att bli lite mer eller ännu mer öppen när Donald Trump vann valet 2016. Och när det gäller då ett av de exemplen på hur man har valt att formulera sig, eller rättare sagt hur man har valt ja, formen eller formatet på det här informationsflödet, det var ju den här Sagan om ringen alltså och allt som har varit i de sammanhangen, och det är väl ja, väl uppenbart. Man gjorde ju till och med så att man gjorde ett stort nummer av de här borttagna scenerna alltså. Det är ju liksom utan jämförelse den filmen på den här planetens historia som har så att säga ett segment då som heter Lord of the Rings Deleted Scenes alltså, och de är ju liksom klockrena i de här sammanhangen alltså. Det är ju som gjort för att folk ska reagera och göra kopplingarna. Den där scenen med Mouth of Sauron, eller när Aragorn går in i det här berget och när 6 miljoner dödskallar kommer rullande ut efter honom där och de ställer upp och så vidare så. Jag menar, man behöver inte vara så där skitklipsk alltså för att se, men här har väl ändå någon tänkt till va? Och så tar de bort det också, fan också. Oj, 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 oj. Fick dubbelt så stark effekt. Alla kommer ihåg de här scenerna liksom. Det är nästan de enda scenerna man kommer ihåg ju. Ja, ja, ni hajar ungefär att det går ju åt andra hållet också det här. Och jaha, i Sverige så har vi då naturligtvis vårt kära läkemedelsverk och vi har Tengil och vi har en rad ja, speciella Stockholmsbyråkratiska företeelser kan vi uttrycka det som. I Indien har man också, inte i Norrland då utan i Indien, så har de ett läkemedelsverk som har nödgodkänt covid-vaccinet Sydus Cadila, världens första DNA-spruta mot coronaviruset, skriver Al Jazeera, som också har varit en lite udda företeelse kan vi väl säga sådär. Men det kommer vi tillbaka till också. Och ja, det här med DNA-sprutor mot coronavirus, det låter ju lite sådär speciellt alltså. Hur fungerar det egentligen? Ja, vi kör inte den diskussionen, men man, även utan att göra det så låter det ändå lite konstigt. Förändrar man DNA då, eller hur då? Eller vad är det som händer egentligen i de här sammanhangen? Eller är det här bara något jävla opinionsbildningstrick liksom? Ja, vad kan det vara? Vad kan det vara? Vi vet inte riktigt. Vi lämnar det där helt enkelt. Det är optikbehovsprövande skulle man kunna säga. Den typen av informationssignalering. Jaha, och ja, hur fungerar artificiellt regn? Finns en bra YouTube-klipp på. Och vad är cloud seeding då? Och det är, ja, Interesting Engineering heter den kanalen. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är ju inte så mycket att diskutera om. Och då är det väl så. Och så regnar det lite här och så regnar det lite där. Och vem vet vem som har fingrarna i? Det är väl inte så mycket att diskutera om. Kan det vara, om det finns ett vinstmaximeringsintresse som har någonting att vinna på ett visst utvecklingsförlopp, så får man väl nästan räkna med att vederbörande intresse också verkar i en eller annan omfattning för att se till att det förloppet äger rum. Det kan ju inte vara orimligt att tänka sig i vart fall. Nej, det skulle de aldrig göra. Nähä. Nähä. Men sjörövarna var villiga att döda varandra. På tal om piratflaggor i alla fall. Långsam start för svensk Amazon-etablering. Och det kan man ju tycka är väldigt förunderligt. Eller så kan man inte tycka att det är väldigt förunderligt. Jeff Bezos är ju en marionettmiljardär, big time, och hans varumärkeskontroll är kraftigt ifrågasatt kan man säga. Och historien om mopeden Kreidler
och så vidare. Det finns en del att ta i det där. Och det är bara att söka på karlnorberg.se så kommer ni till det. Det börjar ju bli rätt många sådana här historier nu som det är nästan bara att säga att ni får skriva det här i sökrutan. Och sen finns det 30 sidor med artiklar om det där. Eller sådär. Ja, det är en överraskning då att det går segt för Amazon. Eller kanske inte egentligen då. Hur skulle det någonsin kunna bli något annat? Och ja, det blev ju inte så mycket billigare helt enkelt. Så frågan var, var det där så nödvändigt då? Faktiskt. Mycket av det vi ser i dagens ekonomi är ju rena chimärer. Rena illusioner. Rena kulisser. Prisbildningen vet vi inte så mycket om egentligen i något som helst sammanhang. Det vi vet är att det finns ett inneboende pris på pengarna för sin egen existens med i det här. Med i prisbildningsmekanismen. Så vi vet ju egentligen inte så mycket om vad betingar det här egentligen för något värde. Eller vad är egentligen priset på det här? Alltså det är klart att existens, men om det nu ska kosta mer. Alltså själva existensen för betalningsmedlet än vad så att säga det kan göra nytta i den produktiva ekonomin, ja då är det ju lite som det. Det måste man ju ändå förstå nu. Och dit har vi inte riktigt kommit än, men vi rör oss ditåt i alla fall. Och det är helt avgörande det också. I ja, vad heter den där då? Ja, i Ronneby så här. Där stred en Augusta Tonning för kvinnlig rösträtt. Och det här är svenskt alltså. Och vi minns ju hur det gick till med när kvinnan fick egen ekonomi. Då var det någon som var jävligt påpasslig att öppna bank. Alltså samband med det. Fick ju alla de som kunde, eller väldigt många i vart fall. Och var ju absolut för att kvinnor skulle få ha egen ekonomi. Vem var det? Kan det vara så att det där intresset hade den typen av långsiktig planering med sig sen rätt lång tid tillbaka kanske? Det här med kvinnlig rösträtt och så vidare. Och ja, för kvinnan, om rätten till den här kvinnans rätt till egen ekonomi kom från det här vanliga hållet då, så, ja, då kan man säga så här att kampen för kvinnlig rösträtt tog fart i början på 1900-talet, och det dröjde dock till 1918 innan riksdagen röstade för att införa rösträtt för kvinnor till att börja med de kommunala valen. För att verkligen genomföra en allmän rösträttsreform krävdes dock en grundlagsändring. 24 maj 19 fattade riksdagen därför det första av två grundlagsändrande beslut för att möjliggöra kvinnlig rösträtt. Beslutet togs som en inteckning på att rösträttsreformen var i hamn. Två år senare, då januari 21, fattade riksdagen det andra och bekräftande grundlagsändringsbeslutet, vilket gav kvinnor rösträtt i praktiken. På hösten samma år genomfördes det första riksdagsvalet, vilka kvinnor kunde delta. Och den här tiden är ju en, så att säga, tid då det hände massa saker på jorden. Så kan man ju säga. Och det här vanliga intresset som så att säga, låg bakom det här med att den här egna ekonomin då, man var helt enkelt ute efter så mycket nya bankkunder som möjligt. Så då, ja, skulle det kunna vara så att de hade fingrarna i någonstans i det här. Vi kan väl säga så här. De skrek in sig inte blå för, i så att säga, sin kamp för motståndet i alla fall. Så mycket det här. Egentligen så sa man så här att ja, nu när de får egen ekonomi, ja då har vi ju faktiskt ja, dubbla arbetskraften till halva priset. Jaha. Så där. Så hade man en tanke med det i alla fall då. Jaha. Mm. Ja. Och återigen. Nyttomaximeringsintresset. Egennyttan alltså. Jaha. Den var med då alltså. Det går liksom inte att förneka. Det är helt jävla säkert. Byggsektorn måste snabbt bli mindre beroende av cement. Jaha, vi vet inte vad vi ska säga riktigt. Vi kan väl skratta lite kanske åt det. Och som sagt, det behövs lite optik här och var. Och rätt mycket till och med kan vi säga. Och det är väl
kanske värt att tänka på nu här, att det kan ju bli rätt svängigt nu. Och som sagt, det är ingen idé att slå folk i huvudet med allt vi vet och kan på en gång. Man måste ha i åtanke, hur lång tid har det tagit mig att lära mig alla de här sakerna? Ja, ska man vara ärlig kan man säga att det har ju faktiskt tagit hela livet. Och då kräva av någon annan att du ska omvärdera de fundamentala delarna av dina känslogrunder och värderingar. Och det ska jag nu. Och nu ska det vara klart. Men det kommer ju inte att hända, det förstår vi. Så det blir lite till att ha överseende. Det är bara det. Det duger inte med bara piskan. Man måste ha morot också. Och rättare sagt, man måste ha mera morot än piska. Och som sagt, det handlar om att leda i det här. Och inte vara någon jävla chef. Alltså. Men som sagt, det där är ju pinsamt språkligt behandlade begrepp. Och tro inget annat än att det har varit syftet hela tiden. Och ingenting annat. Byggsektorn måste hur som helst bli mindre beroende av cement. Och ja, vi får väl önska den här kära nya ministern en varm lycka till i den saken, helt enkelt. Jaha, forskare, städer bör öva på att massevakuera vid kriser. Ja, det här med städer är ju vad det är. Det är en produkt av, eller urbaniseringen, alltså en produkt av industrialiseringen. Det finns ju liksom inget egenvärde i städer på det sättet. Det är ju liksom någon form av, ja, någonting som egentligen är dött alltså. Det produceras ingenting i städer på det viset. I någon form av realekonomisk mening. Däremot skapar en sån här historia väldigt hög belastning på miljön. Och det är väl ändå frågan om det är så där särskilt lyckat i dagens läge. Man skulle ju kunna tänka sig att miljörörelsen drog en lans för att ta tag i det där. Men som sagt, miljörörelsen sitter med parti i den svenska riksdagen, i det svenska horhuset. Så det är vad det är. Det är ingenting annat. Tro inte det, snälla. Och ja, öva för att massevakuera vid kriser. Ja, det är klart att skapar man kriser sådär så för att behålla systemet, då kan man nästan säga att det var väl så oväntat. Eller så var det inte så oväntat kanske. Det är illa rustat landet för att snabbt massevakuera städer i kriser, tycker man då från myndigheternas sida. Och jag vet inte om vi egentligen borde lägga så mycket tid på det, för det är ju tämligen löjeväckande och inget annat. Och på tal om ledarskap och vad det är för någonting, så har ledarskapsexperter då kommit fram till att inför snällhetskultur. Och det kan man ju säga är lite speciellt. Och i någon mån så finns det ju en liten korn av sanning i alla fall på det viset. Att det handlar ju liksom om att inte skapa så mycket dissonans. Att det liksom blir bara liksom tvärnit alltså. Det är ju där det ligger. Men det är ju inte samma sak som att vara snäll. Det handlar ju om att vara taktiskt pedagogisk i det. Eller strategiskt pedagogiskt. Det är ju liksom det handlar om. Och ledarskapsexperterna tycker då alltså att det behövs en snällhetskultur på svenska arbetsplatser. Arbetsplatser och det är ju liksom lite tvärtom. Det är inte snällt att inte tala om som det är för människor. En tillrättavisning innebär att visa någon till rätta i förhållande till verkligheten så gott man förmår, helt enkelt, uppfatta verkligheten. Det är inte schysst och det är inte bra att stå och jamsa och vara snäll för att folk inte ska ta illa upp grundat på sina vanföreställningar.
Ja, men om folk blir, och därför blir det så gångbart också med de här stigmatiseringsbegreppen. Säger man då att nej, men det är helt orimligt ur ett långsiktigt hållbarhetsperspektiv med det här ekonomiska systemet. Det finns liksom inte, det är närmast häpnadsväckande inte folk har räknat ut det här för länge sedan i en större omfattning. Så nu är förklaringen till det naturligtvis ganska given, men ja, ändå då. Då kan man väl tänka sig så här att det är väl bättre att säga som det är, så folk har chansen att göra en förbättring i alla fall. Det måste nästan alla fatta. Alltså utgår de från fel utgångspunkt, då kommer de inte hamna där de tror de ska hamna. De sätter en given kurs, men de står på helt fel plats. Och häpnadsväckande nog så hamnar de aldrig där de tror de ska hamna. Och det är det här bygger på. Och därför kommer de här stigmatiseringsgrejerna hela tiden. Så fort man möter på dissonans så reagerar människorna ofta då med ett angrepp då istället. Och nu är vi i det skedet i det här då, att nu behöver man inte liksom ha någon så att säga kommunikation med de här, utan nu kommer ju de istället krypande eller krälande och ska försöka liksom skapa uppmärksamhet och sådana här grejer. Och det blir ju bara fånigt. Så in i helvete fånigt blir det dessutom. Och ja, det här med ledarskapsexperternas små idéer här, det är ju lite vad det är faktiskt. Och jag ska väl slå ett slag så småningom för en bok i ledarskap som inte är helt hopplös i alla fall i den meningen. Och det finns faktiskt en sån. Men ja, det återkommer vi till i det här då. Och ja, det blir bara bättre med andra ord. Det här börjar bli liksom riktigt löjligt. Det viktiga är att vi ska vara snälla. Och de som inte har alltså hajat det här riktigt än med Carl Gerhard, så det finns en låt som heter så alltså. Nu ska vi vara snälla. Och man kan ju säga så här att är det någonting i de här sammanhangen kring ja, de metodval och de exempel här som vi håller oss med, så är det någonting som är riktigt pinsamt i det här, så är det den låten och den texten. Och den skulle kunna vara skriven idag. Och tyvärr också kanske nästa vecka. Det är den inte. För nu ska vi vara snälla. Ja, ni känner igen den här. Och tyvärr kan hela svenska folket melodin och refrängen. Hur många förstår innebörden av texten? Och det här är ett pedagogiskt exempel. Jag använder det rätt så mycket i början, eller rättare sagt, ja, tidigt 2012, 13, 14 där. Så använde jag det rätt mycket för och det hade ett, jag ska säga, man fick helt andra kulturpoäng då. Så där då kunde man kunde inte vara helt tröstlöst obildad. Om man kunde alla de där texterna till exempel och förstod vad de innebär. Nu var det inte så att de här människorna som hörde när man förklarade att det var så här. De kunde ju visserligen texterna utan till och kände mycket väl igen vem som hade skrivit det, till och med årtalet och ja, vilken revy de befann sig i och såna här grejer. Det var absolut så. Men själva innebörden av texterna, det hade de aldrig liksom lagt så mycket tid på. Så det blev ju liksom en sån här aha-upplevelse. Faktiskt. För länge sedan, så där, ja, för över 10 år sedan, och så där, eller rättare sagt i kanske mitten på 2000 där, och 2005 någonstans där, så, när den här ringen-trilogin var i farten, då var det ju ganska så där tacksamt också att använda då den när det gällde det här med pengarna och så vidare. Och ja, Tolkien hade skrivit i Candor Magazine och så där, och han var ju ändå professor i fornordisk språk och det här, så han hade förmodligen läst lite gamla böcker om Nordens historia och så att säga vilka maktstrukturer som hade förevarit. Och man tar exempel det här med kung Theoden då, fast egentligen står det ju faktiskt The Odin, det är ju så, och så vidare så här. Och hela den upplägget, hela det formatet bygger ju på det här hela tiden, men det är ju gömt i öppen dager, och har man inte liksom kommit över tröskeln, då är det ju som det. Då är det ju roligt och underhållande, men för all del, det är
som sagt, det var ett litet folk som var ganska girigt som grävde för djupt, kan man ju säga, ur ett perspektiv i det sammanhanget. Jaha, vi har en hel del att ta tag i. Det har vi sagt några gånger nu faktiskt, och det blir lite tjatigt möjligen, men det här i England, då säger man så här, varför heter det då Mr. Potato Head ens? Mr. Potato Head? Är det någon klurig lirare? Men varför blev det så då? Ja, det kan ju ha med stärkelsen att göra också, kan ha med hjärnan att göra och sådana grejer också. Mm. När dök potatisen upp i det här landet? Men då fanns väl inte Stockholmsbyråkratin ändå, va? Och så skulle de ju aldrig göra i så fall. Nej, skulle de aldrig. Helt säkert inte, faktiskt. Jaha, teknikstrul hos Nordea ser ut som att pengarna är borta. Och det är ju ett tema i det här återigen då, att var ska man sparka den svenska befolkningen? Jo, på penningpungen naturligtvis. Det duger inte med pungen, det biter inte helt enkelt. Man får ta det på penningpungen i alla fall. Då jävlar kommer det hända grejer. Och det här måste man ju trappa upp nu. Man måste få en reflektion i befolkningen. Och det gäller alltså att den här reflektionen hamnar i rätt riktning. Och det gör man genom en metod som heter reflexiv kontroll. Man kontrollerar reaktionen. Det är planerat. Och jag vet inte. Ja, det var många år sedan. Jag stod och försökte förklara att men det är reflexiv kontroll det här nu. Fan, tänk inte så där. Nej, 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 nej. Fan heller, de menar tvärtom alltså. De är ute efter reaktionen liksom när de gör så här. Ja, de styr reaktionen liksom. Ja, ni hajar alltså. Men det är faktiskt rätt skönt nu mera. Nu kan man skratta åt det. Då i början blev jag lite, ja, om inte irriterad så var det i alla fall lite lätt uppgiven mellan varven liksom. Ja, sådär. Men det är lite trevligt. Och som sagt, den här svenska penningpungen, den börjar bli ganska svullen och snart. Nu är det jobbigt, helt enkelt. Och ja, det är inte det sista som vi hör av den delen. Det är alldeles, alldeles säkert. Och det gäller ju så att säga att tvätta det sinnet. Och den svenska befolkningen är lite som små barn då i det. De vill ju inte tvätta sig, alltså. I det här. De vill ha sin egen hjärntvätt som formatering. Det är ju det som de tycker är bra. Sina egna känslogrunder med det. De vill inte komma in på banan som kallas verkligheten. Det är bara så. De vill lalla runt där de är. Och då är det ju mindre man kan, desto bättre är det naturligtvis. Alltså. Och ja, det är bubbeltendenser bland fastighetsbolagen och det kommer inte bli lika kul att äga cementföretag vad det lider, och det kan ju vara sant. Det är så naturligtvis att det här är en kartell och prisbildningsmekanismerna i det där, det är väl ungefär som asfalten och det här bitumen som har patenterats av Nynäs Petroleum då, och ja, det är ju en hyfsad operatör på världsmarknaden för asfalt då helt enkelt i de sammanhangen, och det kan man ju lägga på minnet så här i de här tiderna. Det händer ju inte så mycket enligt tidningarna i Venezuela just nu, och ja, man får ta det i delar så att säga. Och problemet är när det gäller Sverige och svenskt vidkommande nu, det är ju att det här är ju en globalt verkande verksamhet som Investor bedriver. Och det blir om den svenska befolkningen som är intresserad av Mello, fotboll och Systembolaget kan vi väl säga då, som tre bärande. Om de helt plötsligt ska börja hålla reda på utvecklingsförloppet i, låt säga, 184 länder. Då har vi att göra. Man måste ta det här i delar liksom. Det är bara så. Och sen får man ta de här respektive perspektivens sekvenser och
sen får man börja liksom koppla ihop dem så sakta så här och så säger det där är ju de där, nu är de där igen liksom. Det är samma här nu och samtidigt händer det där. Och det verkar ju som de här olika ländernas statsledningar i alla fall rimligtvis har kommunicerat en smula. Och det här var ju liksom en, vad ska vi säga, det var ju lite av en svår sak att kommunicera ut. Alltså det går ju inte att berätta, man måste ju visa. Så vi hade ju inte de resurserna för, ja, har ju fortfarande inte de resurserna att vi kan göra det på det viset i alla fall som man har gjort från statsledningarna i USA, Kina och Ryssland då till exempel. Man kan effektuera de här grejerna förloppen för att visa och skapa optiken på det viset. Utan vi fick göra bilder istället helt enkelt. Det var ju så alltså. Och det har ni ju sett då med, ja, till exempel det här med Stockholm Globe Arena och de här fyra gubbarna då, alltså Recep Tayyip Erdogan, Vladimir Putin, Xi Jinping och Donald Trump då med sina förstoringsglas som smälter den här globen då. Och ja, man får göra så gott man kan i förhållande till de resurser man har att tillgå helt enkelt. Och det är ju vi i alla fall tacksamma för att det har gått så pass bra som det har gjort. Och det vågar vi ju påstå att vi är rätt så ensamma om i de här sammanhangen. Och det blir ju många människor som tycker att det här är för jävla stöddigt och det är det ena med det andra. Men det är ju liksom inte det handlar om överhuvudtaget i det här. Så ja, vad ska vi säga? Det är inte sådär jättelång tid innan det här kommer bli rätt så speciellt här i Sverige när det gäller dramatiken helt enkelt. Det är ju mer dramatiskt varje vecka, det ser ju alla då utom trollen då som säger att det inte är det. Men det kan man ju också säga, det blir ju en rätt så bra smäll på skallen på trollen. Och ja, innan jag hinner in och plocka bort dem då. Eller jag brukar bara blockera dem, så brukar jag låta kommentarerna stå kvar som så här pedagogiskt exempel. För det finns rätt många som talar om att ja, men det är din profil, alltså den ser trist ut helt enkelt. Så här, har du inga vänner? Är du ensam? Ja, så här, ni gör det där bra. Alltså det måste man ju säga. Så det, ja, det behövs inte gå in och bråkas på den visen. Det är helt otroligt. Man kan nästan få intrycket att det står en flock med sådana där hungriga typer i skogsbrun och väntar på att det ska komma något gående på fältet. Liksom. Lite den känslan får jag faktiskt. Men ja, det är också så att de här människorna eller individerna eller för all del datorerna då, som ägnar sig åt det här, ja, de får utgöra pedagogiska exempel. Det är ju ganska bra. Och jaha, vi har väl ja, rätt så speciella saker med det här underrättelsetjänstkollektivet att vänta. Det är ju lite sådär, ja, det är vad det är alltså. Och som sagt, vi har sagt det först som sist återkommande att vad ska vi med det här till, va? Ja, det beror ju på vilket syfte de här strukturerna och organisationerna håller sig med. Det är ju naturligtvis helt avgörande. Och vad har det historiskt sett varit för någonting? Ja, och det är ju liksom lite av, vad ska vi säga, den bärande delen i det resonemanget. Att utröna vad egentligen de här har hållit på med för någonting. Och ju mer man sätter sig in i den frågeställningen, desto mer kommer man också upptäcka att det är ju inte så jättemycket hedervärda grejer alltså. Och om man dessutom vet då att de här handlar med information med varandra och dessutom handel i sig, alltså fundamentet och anledningen till, incitamentet till att bedriva handel är ju någon form av nyttomaximering då för den väljande parten att delta i det här handlandet då. Och när det gäller då de här fina underrättelsetjänsterna och informationerna, då är det ju liksom ett jävla spel alltså. Och det här fungerar ju liksom inte något vidare. Det måste ju, i själva den systemfunktionen så ligger det ju då implicit att någonting måste liksom finnas högst upp i det här. Annars går det inte. Och där har vi då den vita handen i pannan på orkerna i Sagan om ringen. Den verkställande handen. Eller Vita huset om man så vill. Det är ju liksom vad det är. De får bullra, buffla och springa runt och skövla helt enkelt. Hjärnan sitter någon helt annanstans. Den sitter i ett torn någonstans och glor. Och rättare sagt,
inte ens där sitter hjärnan, utan hjärnan sitter i det allseende ögat, typ ett global eye då, för att vara lite sagan om ringisk, kan vi väl säga då, då. Nu har hur som helst FBI då, tidigare Edgar Hoover-organisationen där, som var i luven på kommunisterna och Tucker Carlson, de har funnit bevis för att den här 6 januari-attacken då på i Washington var resultatet av en organiserad kupp då för att vända på presidentvalet då. Och man kan ju säga att det också framkommit att Donald Trump inte var inblandad i det här. Aha. Så det enda de inte har kommit fram till är att det där är en teater för att skapa opinion mot Donald Trump. Men som sagt, det går inte att ta allting som händer i 184 länder på en gång för den svenska befolkningen. Det fattar alla svenskar. De flesta amerikaner får faktiskt också finna sig i att kunna smälta en viss mängd intellektuella födoämnen åt gången, men inte för mycket. Det gäller lite samma sak där. Så nu måste man klara ut att FBI har då liksom kommit fram till att det var en sån här plott. Och i kölvattnet på det, så att säga, konstaterandet, så kommer man att komma fram till ytterligare saker som i sin tur kommer leda fram till ytterligare saker och så vidare. Och det är de här stegen. Det är de här bitarna, helt enkelt alltså. Det är så det här går till. Och det är bra nu att ni förstår det, helt enkelt. Och man tar det här i delar när man inte köra över troll, för då kan man köra över troll. Sådär. Men då ska man inte göra folk till troll i onödan. Ja. Det är en fantastisk människa som heter Torbjörn Tegnhammar i Malmö. Och vad ska man säga? Han har då skrivit till någon annan moderat då. Han är moderat när. Och på något vis inte antit, men föreslaget att människa ska klä sig på någon form av raffinerat sätt då, med en bakomliggande tanke då att det ska skapa någon form av signalvärde som ska möta eller som tas emot på ett visst sätt, och alltså skapa en effekt här. Och det är ju då lite sådär paradoxalt i det här, därför att det är en politiker idag, det är väl en handelsresande i, vad ska vi säga, retorisk marknadsföring eller marknadsföringsretorik. Det är ju vad det är. Man ska ju sälja budskap. Och det är klart att man kan ju vända på det. Så om nu alla politiker gjorde sig så osmakliga som möjligt och motbjudande, skulle det vara en stor succé möjligen, opinionsbildningsmässigt? Förmodligen inte. Kanske ganska säkert inte till och med. Vem vet? Och då är väl frågan då istället så här att, eller ser många, en retorisk fråga är då, så ser många försäljare ut som skitiga luffare? Varför inte då? Hur kommer det så här? Och då kommer ju ytterligare en fråga då, så här, när blir det korrekt då att säga att, ja, men du kan väl sätta på dig sexiga kläder? Du ska in till byggettan och sälja datasystem liksom. Ja. Och sen säger, dra till med, ja, men vi har ju såna här kurser i det här datasystemet, och det är bara kvinnor i 25-35 års åldern, singlar. Ja, men var går gränsen i det här egentligen? Och varför? Vem sätter gränsen? Vi kan vara helt säkra på att, helt säkra kan vi vara på det här, att om det är enskild nyttomaximering som gäller, så kommer världens äldsta yrke att förr eller senare göra heder av sig själv i det här. Det är inte själslig utveckling som står högst på agendan i det läget. Det finns inte. Helt enkelt. Det är de primitiva känslornas dominans som kommer att gälla.
i så fall. Och den lyckan är tämligen kortsiktig. Det ligger liksom i sakens egen natur, helt enkelt. Ja, mer om det där på de här föreläsningarna naturligtvis som vi ska åka runt på. Och det är jättekul att se intresset. Och ja, jag vet inte hur det blir det där egentligen. Det var ju väldigt intresserad ni var av att titta på det där. Jag tycker ni ser mig och hon, eller mig i vart fall, väldigt mycket. Och ja, det blir roligt faktiskt, ska jag säga också. Det är jättespeciellt. Jaha, att stå upp för ett land då. Det måste väl ändå vara att stå upp för landets befolkning. Det är ju på något vis det som gör, så att säga, själva landet egentligen då. Att vara en människa i landet, då är det ju inte så mycket att stå för. Då står man ju där ensam. Så det är ju liksom lite grann avhängigt de andra människorna som befolkar landet då. Och där är det en skillnad. Alltså ett folk, det är ju något annat begrepp. Det vet man inte var det börjar eller slutar. Men en befolkning, det är någonting som är relaterat till en viss geografisk yta. Och det här är naturligtvis språkvårdat ordentligt. Ordentligt. Och det är naturligtvis ett syfte. Och det här är mycket äldre än man tror, förstår ni? För de som inte har riktigt kommit på det än. Den nationalstaten bildades någon gång. Ni kan aldrig gissa när. Jo, det var 1648 i Västfalen. Några börjar flina direkt när de hörde, va? 1648, ja. Alltså, du säger det, ja. Ja, det gör jag. Jag säger det 1648. Vem som höll i taktpinnen på den tiden? Ja, den svenska syndafloden tyckte polackerna bröt ut ungefär vid det tillfället, kan man ju säga, av någon anledning kanske möjligen. Jag vet inte varför de tycker så. Ja, det är lite sådär halvt tråkigt att konstatera att det här är gammalt och så vidare. Men att stå upp för ett land måste i rent praktisk funktionsmässig mening vara att stå upp för landets befolkning. Ytans befolkning. Mm. Och vikingarna var ett rövarband eller ett gäng utpressare. Inte alls oskickliga, glöm det. Alltså. Nej. Det är därför vi inte har så mycket litteratur på det temat. Om vi tar bak vid 200-300-talet där till exempel, då kryllar det ju inte direkt av. De flesta andra länder har någon form av, men inte Skandinavien och det här vikinga. Nej, är det tunt då? Alltså det var lite järn- och bronsålder och sånt där liksom. Men sen så var det inte så mycket mer, nej. Och nu dyker det upp massor företeelser i de sammanhangen. Nya upptäckter hela tiden. Det är gamla borgar och det är fartyg och det är några andra. Är det inte märkligt? Och just nu också. Ja, men det kanske bara slumpar sig så. Om man får tid för att travestera Karl Gerhard ytterligare en gång. Och det kommer att bli många, många fler gånger. Ja, ursäkta igen då. Vi får väl hoppas att folk tar sig samman i de här sammanhangen. Och börjar tänka efter och reflektera lite. Och det finns ju rätt många människor i det här landet som har en idé om svenskhet och så vidare. Och vad är det då egentligen för, och vi kan säga att kultur också, så svensk kultur. Och vad är då liksom den starka denomineringsfaktorn för den här typen av begrepp? Och vad kan man säga? Kultur är enkelt att definiera på det viset att det är otroligt svårt med kultur utan språk. Alltså det bygger rätt så mycket på språket, kan man väl säga ändå. Alltså. Mm. Och om vi tar det här begreppet folk, så är det ju någonting som börjar någonstans och slutar någonstans. Och vad är liksom gränssnitten i det här fallet? Och vad utgörs de av för någonting? Exakt. När blir någon svensk och när slutar någon vara svensk? Egentligen och så vidare och så vidare. Och det här är viktigt att förstå, att det här är någonting som har använts i evigheter. Eller ja, länge, länge i alla fall då. Och åtminstone så nationalstatens födelse skulle man väl kunna säga då.
Och vem som nu kom på den briljanta idén, vem som tycks vara samtida, det behöver vi kanske inte utveckla. Men ja, det var ju, fanns ju ett Indien också, för all del då, för att vara lite tydligare. Det här är saker och begrepp som man måste börja tänka på. Det handlar om helheten, det handlar om vidden på perspektiven. Och de här människorna som sköt den här planeringen, eller vad man ska säga, de har ju naturligtvis matat sina stora hemska datorer, eller stora datorer i alla fall, med en rad olika ingångsvärden i det här. Och ja, någonstans här förleden så konstaterar ju de då att framtiden kommer ju inte bli som de vill. Det här tycks ändå konvergera. Det är ett fel någonstans, och det grundläggande felet är ju då att informationsrörlighetsklimatet har förändrats för mycket, och informationen rör sig alldeles för snabbt på horisontalplanet. För långt ner kan för många förstå för mycket. Och det är ju liksom själva poängen i det här, precis som vi säger. Det här måste växa organiskt nerifrån. Och det är inte samma sak som att siste man ska hänga med först då, så att säga. Det är liksom inte modellen. Man kan ju å andra sidan stå och älta med siste man, så att säga, så kommer många andra förstå. När man till slut inte har fler förklaringar, då kommer ju tillräckligt många förstås. Visst, i pedagogiskt avseende så kan man ju tänka så också, men det blir lite opraktiskt ändå. Det är lättare att ta det som ett fiskstim. Det är oftast så det fungerar i naturen. Det är lite mer, ja, natural law, som en del älskar att använda som begrepp, helt enkelt. Ja. Jaha, pengarna fattas på kunders sparkonton. Det rullar ju på det här. Det dyker upp hela tiden nu, varje dygn eller någonting. Är det inte ICA som bara tar swish och kontanter, så är det, fattas pengarna hos någon bank och så vidare. Och ja, vad ska vi säga då? Det är mycket, ja, det är det här penningpunktsparkarna. Det är det enda som räcker till, helt enkelt. Så det får ju bli det. Folk måste bli oroliga för att de inte har några pengar. Så. Och då får man inte blanda in såna här detaljer som vad pengarna är, så det får ta en sak i taget här. De måste bli oroliga för det först, börja fundera på hur det beror på. Då kommer någon vänlig själ från vänster: titta här, jag har ett förslag. Pengar fungerar så här, det sitter ihop, låt mig förklara. Och sen drar den här vederbörande stora pedagogen då hur det här egentligen är uppbyggt och sitter ihop. Och alltså, förstummad av chocken kommer vederbörande inte ha något att säga på en stund där. Då slänger man in hela historien med den svenska modellen, alltså Stockholmsbyråkratin, Stockholmssyndromet och Stockholmsskolan och så vidare. Nej, det gör man inte. Men typ, man får ta det i delar, som sagt. Det varierar det där. Jaha, det är lite speciellt i USA med underlivsporslinet som då gör en insats som, ja, den går inte av för hacker, helt enkelt. Alltså, det finns nog inte många amerikanska presidenter genom historien som har åstadkommit sådana opinionsförändringar på så kort tid. Han gör heroiskt jobb. Jen Psaki har ju vi talat om tidigare, och där är det väl inte sådär jättemycket att diskutera om heller. Men som sagt, de här lite mera, vad ska vi säga, enkelt, vad ska vi säga, ja, människor med mindre förmåga till abstrakt höjd, eller abstraktionsförmåga kanske, eller abstrakt höjd då, på tankegångarna, kanske tycker att det är bättre, och där måste man så att säga lägga en hel del krut också. Och det är naturligtvis en poäng då, när folk börjar tycka jätteilla om Joe Biden och Jens Psaki, men egentligen gör ju de precis exakt vad de ska göra. Hur annars ska man vända den här opinionen på det mest effektiva sätt som ändå inte skapar en massa friktion och turbulens som åstadkommer kaos i samhället? Alla som har en bättre idé än den vi just nu ser spela ut sig framför oss, de ska nog höra av sig då till, ja, de berörda instanser det här handlar om. Det går säkert bra med både, ja, Washington, eller i alla fall Donald Trump, och det går säkert bra med Xi Jinping och Vladimir Putin också i den delen. Ja, nu har ju Recep Tayyip Erdogan, han har ju fullt upp med sina nya idéer, och han är ju för frisk alltså. Och ja, vi misstog oss grovt på
Erdogan fram till dess att de sköt ner den här bombkärran över Syrien, den ryska. Och det blev sedermer också en statskupp, ett statskuppsförsök mot Erdogan. Då var vi rätt säkra. Och sen vi såg då Bilal Erdogan med sin oljehandel, då har vi flinat brett i det sammanhanget. Och tyckte det här var ju rätt så kul. Man kan ju också säga så här att optiken i det här, det gör ju gällande nu att de här Jens Aki, Joe Biden och det här gänget runt i Vita huset där, administrationen. De, ja, i verkligheten bestämmer de inte någonting alls då. Och ja, då blir ju, ställer naturligtvis människor att ställa sig frågan så här. Ja, vem är det som bestämmer då? Och egentligen alltså, varför är det så? Och en väg in i det här, det är ju naturligtvis det här klassiska då att ja, det finns ja, inget utrikesdepartement i världen. Alltså. Utrikesdepartement är ganska centrala i frågan om utrikespolitiken ibland. Alltså. Det har hänt några gånger i historien att det har varit så i alla fall. Och man kan nästan se det som en regel att de, ja, utan undantag att de faktiskt har med saker att göra. Och det finns inga utrikesdepartement någonsin alltså som inte är i behov av en underrättelsetjänst. Så, det är också ett vanligt förekommande fenomen helt enkelt. Och, eller en regel, utan undantag. Och de här jävla underrättelsetjänsterna, de är ju på något vis beroende av information. Helt sån information som inte är allmänt tillgänglig. Ja, då har man ju ingen informationsfördel. Då kan man ju liksom inte agera på förhand. Det blir ju svårt då. Mm. Och den här grejen då, den här underrättelsetjänsten behöver, det är ju inte, alltså den här telekominfrastrukturen. Och det, där måste man som svensk nu börja tänka efter, alltså, jaha. Ja. Men om de var så noga för, ja, alla det här, överallt alltså. De la sig sån energi, alltså 184 länder, alltså, många ändå alltså. Och ingen sa emot alltså. Hur kom det sig? Hur kom det sig ens att ingen sa emot att en och samma operatör finns i så många länder på en så, eller i en så dominerande omfattning? Hur kan det ens vara möjligt? Ja, och så vidare. Misstänkt folkrättsbrott i Syrien utreds i Sverige. Det måste man ju ändå se som lite speciellt. Och vi minns väl då framförallt Robert O'Brien och hans uttalande om att det handlar om det svenska rättssystemet. Och ja, vad kan det här handla om då? Och gasattacken i Ghouta var ett anfall med kemisk stridsgas under syriska inbördeskriget som utfördes onsdagen den 21 augusti 2013 mot rebellgruppen i Ghouta-regionen i provinsen Rif Dimashq. I september 2013 rapporterar utredningsgruppen från FN att attacken använt gasen sarin, och det är giftigt så in i helvete alltså. Och det var alltså en bra stund före att Donald Trump blev president, men förundersökningen i det här då, den inleds alltså ändå först nu. Det var ju konstigt. Varför tog det sån tid att man inte ens började med förundersökningen först nu? Mm. Kan det ha att göra kanske med vem som ska få bära skuldbördan för det förlopp som kommer? Det kan ju vara så. Och när det gäller den här tiden så är det väl inte helt omöjligt att tänka sig att folk klarar av att minnas vem som var amerikansk president. Och så. Och ta med fan om inte underlivsporslinet var inblandat på något vis det här också. Jag tror han var inblandad i något i samband med det där presidentskapet, men jag är inte säker. Jag är inte säker. En förundersökning om misstänkt grovt folkrättsbrott i samband med gasattacker under det syriska inbördeskriget har inletts i Sverige, rapporterar Dagens Nyheter. Jaha, det var ju speciellt, får man ju säga. Jaha. Men vi är ju kända för vårt rättssystem, som sagt. Det är ju så. Mm. Jaha.
Vi har universell jurisdiktion och jag ser att det finns vissa utredningsåtgärder som vi kan vidta inom svenskt rättsväsende, säger åklagare Hanna Lemoyne till tidningen. Alltså det. Efter saringasattacken i Ghouta öster om Damaskus polisanmäldes ett antal misstänkta krigsförbrytare av såväl människorättsorganisationer som syriska flyktingar bosatta i Sverige. Men det här är inte planerat alltså. Det kan visserligen tolkas som att det vore det, men det är inte det. Nej, då vet vi. Det vet vi då. Det är bara konspirationsmässigt tänkande att tro att det skulle kunna vara på det viset. Jaha, och vad ska vi säga? Facebook undanhöll rapport om mest visade länken och man gynnar enskilda intressen på bekostnad av det allmännas intresse genom att censurera med andra ord. Och det kanske inte är sådär jätte... ja, oväntat det här. Det måste skapas en optik i det här. Det måste bli en bild på näthinnan hos människor så att de förstår vad det är de ser i det här. Det går inte bara med ord i öronen. Det räcker inte så. Tyvärr, vi tänker i bilder och de som saknar eller har lite mindre upptränad förmåga att tänka abstrakt i termer av ord. Och de, ja, de kan göra det här lättare. De som har mindre förmågan, de måste träna lite mer. Då måste vi ha mera bilder och så får man ta lite mera ord. Och sen så tar man, till slut så kommer det där att ge sig. Och då har vi gått från att vara filosofiskt, materialistiskt orienterade till att bli vad? Kanske lite mer intellektuellt, känslomässigt eller intellektuellt, emotionellt orienterade kanske. Det kanske är det som är det steget. Kan det vara det? Det kan det göra lite grann med det där egots roll för självet och vad självet är i förhållande till själen och sådana där saker. Ja, vi återkommer till det i alla fall. Det gör vi också idag. Ett problem löst hos Nordea och mer kan lösas imorgon. Och det här med värdeförvaringssäkerheten är ett ämne då som är på väg upp i ljuset av verkligheten. Och det här med värde då, vad är det för någonting egentligen? Ja, det går att koka ner ganska ordentligt alltså, destillera ner. Så att det blir rätt så tydligt. Det är fullt möjligt. Men ja, som sagt. Det är bättre att inte ta större bitar i munnen om man klarar av att tugga. Då måste man spotta ut dem igen. Så är det också. Men liv är ju någonting som är hyfsat centralt i ekvationen. Det kan man ju säga i alla fall. Så är det ju. Liv är någonting som är... mänskligt liv i det här. Faktiskt. Annars utan mänskligt liv så finns det inte så mycket mänskliga värderingar. Så där. Ja. Svallvågor i Afrika efter talibanernas intåg. Och ja, vad ska vi säga? Vad gjorde Durham egentligen under? Vad har han gjort hela tiden igen? Är det någon som har hört något? Han kanske skiter och går till jobbet. Kanske han har. Men också han är inte det. Det är nog det ena, det är nog det ena eller andra i den frågan. Det är nog. Ja. Och vi kan väl säga så här att exponeringen av djupa staten, finansiering av radikal islamism är på väg upp i ljuset av verkligheten. Och den här verksamheten i Afrika med de här ja, så att säga, islamistiska fundamentalisterna eller radikalerna, de är ju lite grann beroende av finansiering alltså. Så är det ju. Och ett av stalltipsen i det här, det är alltså Clintons helt enkelt och Boko Haram som exempel. Och hennes rätt så anmärkningsvärda vilja i fråga om terroristklassning och så vidare i det här. Det kan man ju tänka på nu. Och ja, jag vet inte om vi ska utveckla det så mycket mer. Det kommer att visa sig. Man kan också se i det här sammanhanget, vad finns de här någonstans? Vilka och de här
terroristgrupperna alltså. Var finns de någonstans? I vilka länder, vilka platser, vilka geografiska områden och så vidare. Och då kan man göra det vanliga kallade Blomqvist-arbetet då i de här sammanhangen och kontrollera om det möjligt finns något annat i samband med de här rent geografiskt sett alltså. Finns det till exempel några företag? Kan det vara så? Om man tittar historiskt där de där har förekommit, där de har agerat och så vidare. Har det hänt någonting sen som har lett till några företagsmässiga förändringar i något som helst sammanhang? Vilket är det nu här? Ja, ni hajar, såklart. Jaha, det är lite sådär speciellt här faktiskt. Att den här planeringen blir så uppenbar nu, det får man nog säga. Det står ju klartext helt enkelt på många håll och kanter att den amerikanska underrättelsetjänsten har känt till allting om utvecklingsförloppen i Afghanistan. Och vi vet ju, vi tog upp det förra gången, det här med Pakistans roll i de här sammanhangen. Och ja, det är ju lite vad det är, och som vanligt då kan man göra Kalle Blomqvistan där och konstatera att det finns mer saker att tänka på, för svensk vidkommande i alla fall. Hur som helst, USAs militära underrättelsetjänster underskattade så allvarligt förmågan hos Afghanistans talibaner att det är svårt att tro att det överhuvudtaget var ett misstag, säger då den tidigare CIA-analytiken Ray McGovern till Russia Today, och liknande debaclet vid Vietnamkriget. Vad förväntas med det som skulle hända när Centcom-chefen general Kenneth McKenzie meddelade att USA drog tillbaka allt luftstöd till den afghanska armén i mitten av juni, frågade McGovern då retoriskt i en intervju med RT på fredagen då. I fredags alltså. Även om civila underrättelsetjänster hade skrikit i himlen att talibanerna bara skulle rulla rakt igenom och krossa den afghanska armén i sina spår, skulle Pentagon ha vänt döva öron till honom. Jag vet inte hur tydligt det här ska behöva göras liksom. Det som sker i Afghanistan är planerat, punkt slut. Det ingår i den här stingoperationen. Joe Biden och hans administration har fetstackel på. Det är så de blör genom ögonen nästan och öronen. Det är nästan som ebola det här. Ja. Och jag vet inte om det är möjligt ens att göra det här så mycket tydligare för att folk ska börja tänka. Det är ju liksom, den bilden är ju vad den är nu. Jag vill veta om det här ju. Alltså det blir aldrig som i Kalle Anka som kommer björnbusa med nummer på tröjan så här och björnbusemask och sådär. Det kommer inte att bli. Det kallas inte att tänka. Om man kräver det. Det gör det inte. Det är många som vill ha det så, men det är inte att tänka. Det är det inte. Och ja, vad ska vi säga? Legere non negligere est, då kan man ju säga när det gäller läsningen och det här med orden. Och därför behövs det bilder. Och det är ju lite, ja, kan man ju tycka, det där, nu borde det gå hem. Faktiskt. Det borde gå hem nu. Det här är någonting som kommer att ta en jävla fart helt enkelt. Jaha, det går inte så trögt nu. Det gick lite trögare för ett decennium sen ungefär. Och jag har väl uttryckt det vid något tillfälle att det här är faktiskt för jävla bra. Nu. Det känns som luften är klar. Sikten är också klar då. Det är en fantastisk tid och det är fantastiskt att få uppleva det här faktiskt. Jaha, jag har väl inte publicerat så mycket såna här själsliga texter på sista tiden, därför att som jag ser det så finns det tillräckligt många av den varan helt enkelt. Och de hittar ni på bloggen då på karlnorberg.se för er som är intresserade av sånt mer. Det är många som är det och det är många som bör vara det nu. Alla bör vara det i och för sig, men ja, jag har skrivit så många sådana texter så jag tycker jag bara sitter och säger samma sak ungefär som jag gör på de här mysen. Det blir lite, inte bara lite, det blir rätt mycket upprepning alltså. Men det ska ju vara, lär ska vara då kunskapens moder, fast det egentligen är på det viset att kunskapens moder är den egna eftertanken. Det är lite skillnad. Det handlar inte, hjälper inte hur mycket man tjatar så folk kan rabbla saker. Det är ju inte mycket till förståelse i det egentligen.
Jaha, och Magda Gad, hon får väl anses vara mycket speciell och ja, hon måste ju nog ha missuppfattat det här med vad amerikanska underrättelsetjänsterna säger egentligen nu och vad det här är för någonting. Alltså själva analysen bakom det. Hon verkar inte ha någon som helst aning om det. Och det gör ju så att antingen så har hon ju ett... Antingen är hon helt körd i pallet, alltså så. Det är ju det ena alternativet. Det andra alternativet är då alltså att ja, hon har ett annat uppsåt än hon försöker ge sken av. Och sen får väl en var då göra bedömningen om hon bara är då, ja, snälldum eller falsk liksom. Det är vad det är, helt enkelt. Ja, det är lite viktigt det här med neurolingvistisk programmering har vi dragit en vers om här. Och det är det här med språkvården som är liksom jätteviktigt i de här sammanhangen. Och det här har ju liksom med analytisk filosofi, det har varit en liksom lite udda pryl i världshistorien. Sådär. Och ja, Sverige är ju vad det är i de sammanhangen. Och man får väl nästan säga att om man ser i förhållande till det sällskap som Sverige befinner sig i när det gäller de här eller så att säga, samhällsvetenskaperna då. Och för det får man nästan säga att det är. Och sen kan man väl någonstans också säga så här att när det gäller då psykologin i den meningen så är det något mycket speciellt med den här Sigmund Freud och hans jävla dotter liksom. Och Edvard Bernays också för den delen. Det är inte så att de befinner sig i ett klimat där de här krafterna som råder idag inte existerar. De existerade då också. Och hör och häpna så är allting som de har gjort någonting som har så att säga underbyggt det här systemet. Och folk blir väldigt arga då när man liksom frågar vad börjar ADHD, vad slutar det, när börjar det, när psykopat, när slutar den och så vidare. Men då ska man ha klart för sig att de här typerna av vetenskaper, de är ju liksom inte en enda gnutta bättre än vad nationalekonomin är. Jag menar, på Sovjetunionens tid fanns det inget utrymme att ifrågasätta professorer i planekonomi, det var bara som det var. Tänka sig att det kan vara så, ja, på andra platser och under andra förutsättningar. Men samma fenomen, det kan faktiskt vara så på jorden alltså. Men det är någonting som inte så många vill liksom riktigt ta till sig. Så, det är ingen stor glädje i det i alla fall, det kan vi ju säga. Det upplevs inte så. Och ja, vi kan ju dra det här med... när Musks robot avfärdas som upprörande science fiction-projekt då kan man ju i samband med det kan jag säga att de ska göra då tråkiga jobb och sådär. Mm. Ja, och det här med automationen då, att den gör människans arbete onödigt. Ja, då får vi ju inga pengar och det är ju arbete som skapar pengar kommer ju då det där gänget att säga direkt då. Såklart, men det var så. Ja, vad egentligen, det är bara som det är nu i den delen. Vi kan inte, alltså, vi står på, vi upplyser och de som absolut bara vägrar, de får väl stå och vägra en tjura en stund till då. Det kommer att komma tillräckligt mycket för att de ska behöva se att det finns för fan ett stort jävla hål i den väg jag går på här. Hur fan ska jag komma över? Ja. Och ja, vi kan väl säga att de kanske tittar på gamla sagor eller något. De kanske tittar på Sagan om ringen till exempel. Eller ja, sådär. Lyssna på Karl Gerhard-låtar. Så kanske känns det lättare. Kanske. Jaha, vi har dragit en massa verser om det här med det svenska rättssystemet. Och det är klart att när dömda knarkbrottslingar får miljoner av staten så kommer ju det naturligtvis bli vissa opinionsbildningseffekter. Det, märkligt nog så verkar det som att det kan nog faktiskt vara så att det vet man om när man publicerar det här. Alltså opinionsbildningsstrategerna på en stor dagstidning måste nästan ha tänkt på det någonstans alltså. Så gör de så här ändå.
Man kan säga att den rubriken dömda krigsbrottslingar får miljoner av staten, det är ju närmast uppvigling mot rättssystemet. Kan man tycka. Och det har ju inte liksom, det där är ju någon tonlägesförskjutning i så mått då. För man kan ju nöja sig med, man kan faktiskt nöja sig med att konstatera att det här är en uppenbar tonlägesförskjutning. Men där ska man göra den distinktionen, alltså man får tänka efter liksom, när det är någonting seriöst, när det är någonting annat som kanske inte är riktigt lika seriöst. Ungefär som när alla underrättelsetjänster misslyckas alltså med att, så att säga, avgränsa och kartlägga de här olika narkotikaverksamheterna som finns globalt utan upprätt granskning som går långt före underrättelsetjänsternas möjlighet i det här. Och redan där ska man ju tycka att egentligen en femåring borde ju klara av att räkna ut och liksom att ja, men det beror ju på att underrättelsetjänsterna är inblandade såklart. Men det säger ju inte Uppdrag granskning, så vad gör det Uppdrag granskning till för någonting? Ja, och så vidare. Det finns liksom inte mycket att be för. Det kan inte vara så många andra alternativ helt enkelt. Och det är klart att det blir ju lite svängiga förklaringar så här dags. Så är det ju. Och när den förra afghanska presidentens bror svär trohet till talibanerna, då kan man ju tycka att det är lite speciellt, men det är ju ingenting ja, mot när Greta Thunberg dras in i omvälvningarna i Afghanistan och man, så att säga, från CBS sida, eller CBS blir anklagade för att, så att säga, lite overreach där, liksom. Ja, overkill. När man då påstår att det är klimatförändringarna som har hjälpt till att stärka talibanerna. Det är naturligtvis så jävla dumt så klockorna stannar. Men det är ingenting mot vad som kommer sen i Sverige på samma tema såklart. Det är ju liksom god dag, ja, ökskraft och så vidare. Men det handlar ju som sagt om optiken i det här. Det handlar om att skapa en bild så att människor kan förstå. Det handlar om folkbildning. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och människor måste förstå vad det är som sker runt omkring dem. Utifrån vad som har varit och så vidare. Ja, så. Och ja, vi vill införa ett tredje juridiskt kön i Sverige. Lägg det på minnet, det är viktigt faktiskt. Och ja, vårt land behöver visa vägen, tycker Miljöpartiet. Och ja, det handlar ju om det svenska rättssystemet, så om det ändå ska vältas så varför inte? Det är, kan man hamna på kvinnofängelse om man vill då? Och det har man ju då dragit till sin spets i USA där stora karlar har hamnat på kvinnofängelse. Sen har kvinnorna blivit gravida i det här sammanhanget. Och det är ju lite sådär speciellt. Det kanske man inte riktigt har tänkt på. Eller så har man tänkt på det och gör så här i alla fall. Och det är enkla skälet att man är tvingade att göra på det här viset då. Alltså, och fiffidick är väl en bra benämning på de här människorna som tänker vara det tredje könet i det här. Hermafroditer är väl annat ett vanligare ord, men det är ju som sagt sönderspråkvårdat i den meningen. Det kommer fram från WikiLeaks att Sverige ville bomba Afghanistan för att, så att säga, få lite marknadsandelar för att kunna sälja nya stridsflygplan då, Gripen. Och ja, vad ska vi säga? Vi behöver inte säga vem som tillverkar det, för det vet alla. Och nu har ju dessutom Stefan Löfven tid att åka på heltid och sälja de här grejerna. Och ja, elitens framtidsvision är en riktig dystopi. Och det kan man säga i Expressen är ett lite, så att säga, avvikande uttryck i det här. Där har vi en sån distinktion, en förändring, en vattendelare, en broöppnare eller vad man vill kalla det för, en överbryggning. Ja. Det är inte bara världsorganisationer som lider av svårartad oförmåga att föreställa sig världen som annorlunda än den just nu råkar vara. Bristen finns överallt och präglar oss. Det är en slags samtidsanda som
Peter Wirtén gav det deprimerande namnet det inställda förhoppningarnas epok i Sydsvenskan. Släng ett öga på den senaste FN-rapporten om klimatet och säg att den inte är ett problem. I en intervju med Svenska Dagbladets förra kulturchef Daniel Sandström från 2014 sa den nu döda författaren Philip Roth att makten i varje samhälle ligger hos dem som bestämmer över fantasin. En gång var det kyrkan, sedan kom det andra totalitära ledare, nu vet jag inte. Roths förslag var den amerikanska populärkulturen. Ja, ett annat förslag kan ju vara de krassa makthavare som varje år samlas på världsekonomiskt forum i Davos. Det där är ju ingenting som Expressen har hållit på med sådär jättelänge. Och det är ju liksom en tonlägesförskjutning som heter duga. Och det är ju någonting som i sin tur skapar förändringar i opinionsbildningsklimatet, någonting som förändrar hur manegen är krattad inför vad som komma skall. Så det är värt att notera när den typen av förskjutningar dyker upp hos de prestituerade medierna. Så de kommer att ha nog av att klara arslet vad det lider, alltså, för att undvika allt för brutal stolgångsockupation. Faktiskt. Och ja, nya siffror, stor ökning av könssjukdomar i sommar. Det är ju en annan sån här grej som är lite svårare att, så att säga, ofta, eller kan vara svårare för många att, så att säga, ta direkt då i flykten, eller vad vi ska kalla det, flygande. Och ja, det är väl inte möjligtvis så att det är någon form av backlash-effekt då på de här restriktionerna. Folk ska liksom, så att säga, ja, hålla sig på sin kant, och sen ska det vara så här. Det har pågått i lång tid, alltså. Och det här skedde i somras då, och då hade det varit den här nedstängningen och restriktionen en ganska lång tid. Och man får nästan intrycket av att när, ja men nu skiter jag det här, alltså. Nu får det vara, alltså, det är inte värt det här, alltså. Vad fan, livet går ju. Jag tänker inte sitta och vänta på, liksom, får jag tillbaka livet sen då, eller vad då? Jag menar, när blir någonting värt någonting och så vidare? Vad är värt och vad är värde i det här? Man kan väl se det där som en rätt så uppenbar backlash-effekt av att hålla människor separerade, isolerade. Det kan man nog göra, faktiskt. Och det är inte riktigt lika lätt för folk att, så att säga, koppla om det då. Alltså stor ökning av könssjukdomar i sommar. Jo, det har ju liksom säkert förökats en hel del mer än i vanliga fall, det torde man kunna utgå ifrån. Och det i sin tur speglar väl någon form av behov, kan man anta. Alltså, det, eller vad då? Ja, men det kan ju vara det som det nya virusstammar kanske. Men kanske måste ha vax. Ja, vem vet. Vi får väl se vad det lider. Faktiskt. Jaha, också var det någon som fick ont i magen av sprutan. Och det är... ja, blodklumpar och så vidare. Men som sagt, vi låter dem hålla på med det där. Alltså det är inom ramen för det större spelet i alla fall. Och det är ingenting som någon på den strategiska planeringssidan har förbesett det här. Det är liksom ingenting som sker utanför planeringen. Det är inte så, alltså. Och det gäller Fauci, det gäller alla de här grejerna. Det är ingenting som sker. Det handlar om att exponera den här typen av branscher och marknader för vad det är för någonting. Vilka tillvägagångssätt har man använt i de här sammanhangen? Vilka gamla företagsstrukturer är det som råder? Vad har de gjort tidigare? Och så vidare. Vi var inne på det här tidigare med IG Farben och genforskningen och så vidare. Och Mengele och så vidare och så vidare. IG Farben var ju kopplat till Auschwitz och aktierna i IG Farben och ja, hade någonting att göra kanske med Washington-förhandlingarna och så vidare och så vidare och så vidare. Det där är, ja, lite speciellt. Helt enkelt. Och Donald Trump, han uttalar sig och han tycker en massa saker, och ja, det är väl ungefär det väntade nu. Det ska gå som det går, det ska ta den tid det tar, det ska bli det opinionsbildningsmässiga klimat som krävs och så vidare. Människor måste förstå i en tillräcklig omfattning för att det här ska gå och utveckla framåt. Och ja, är det stacklat eller inte då med Joe Biden? Det vet jag inte, det är liksom rätt så... uppenbart nu, helt enkelt. Det går inte att missa. Han är faktiskt helt briljant i sin roll i det här. Han om någon borde få den sista Oscarn, tycker jag. Det tycker jag faktiskt vore bra.
Det är högst rimligt. Jaha, nytt maktnav bakom Messi och talibanerna i Svenska Dagbladet. Det kan man ju tycka är lite speciellt, och då är vi inne på det här med de här olika små staterna på arabiska halvön då. Och alla vägar leder till Rom, heter en gång i tiden, och idag leder de snarare till Doha, huvudstad i Katar då, som blivit ett av världens rikaste länder tack vare enorma gas- och oljefyndigheter. Och man har väl naturligtvis en telefon där eller sådär kanske, och till och med någon annan liten utrustning som har med Sverige att göra. Och pengarna man har fått in under de senaste åren har satsats på investeringar som har gjort det lilla landet välkänt inom både internationella diplomatin som inom idrottens värld. Ett stort steg till berömmelse togs i med lanseringen 96 av tv-nätverket Al Jazeera, som på arabiska betyder ön och syftar på den halvö som utgör Qatar då. TV-kanalen revolutionerade den arabiska medievärlden som dessförinnan dominerats av statliga kanaler som basunerade ut tråkiga tal och dekret från ledarna. Och ja, vad ska vi säga, det där är ju naturligtvis någonting som leder till sekularisering, och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt också i den meningen. Faktiskt, det får man tänka lite på här. Al Jazeera är visserligen också statlig, nu handlar det om religion där egentligen, men det där är ju fult gjort då när man skriver, men ändå. Men har viss självständighet och framförallt en helt annan förståelse för mediers möjligheter än andra arabiska tv-kanaler. I Al Jazeera sändes riktiga debatter ut mellan politiska motståndare och programledare, utgjordes av både män och kvinnor. Då kan man säga så här, aha, men verkar det så där supersunnisekteristiskt extremistiskt? Nej, det gör det ju inte. Naturligtvis. Genombrottet kom med bevakningen av andra intifadan på Västbanken 2001, alltså året när kriget mot terrorismen slog igenom. Men då var väl ingen från djupa staten som tyckte att det skulle vara liksom någon jävla sekulariseringstendenser. Möjligtvis skulle det vara lite grann då för att hålla konflikten inom islam igång, men då fanns det ju fortfarande en shia-sunni-kontrovers som gick att använda i så fall. Så det där är lite, ja. Men som sagt, det har varit planerat längre här, så det är inte mer med det. Jaha, och ännu mer då i samband med den så kallade arabiska våren 2011, alltså den har vi ju tjatat oss blå om, då Al Jazeera var ledande i sin bevakning av de folkliga upproren, och det är väl snudd på frågan om hur mycket det har spelats med, i vilken omfattning alltså, i det här. Det är uppenbart att allting har inte gått som man har önskat från den djupa statens sida, och man har från kvantumdatorernas arbete och kunna konstatera att det här kommer gå åt helvete helt enkelt. Och ja, USAs utrikesdepartement träffades igår av en cyberattack, och det kan man ju tycka är, ja, vilken tur. Det där utrikesdepartementet, är inte de beroende av underrättelsetjänster? De måste ju ha misslyckats kapital. Vad är det för jävla underrättelsetjänster som låter det bli cyberattacken mot utrikesdepartementet? Man kan säga så här, att eftersom de här underrättelsetjänsterna finns kvar idag och det där var igår, då är det vad det är, helt enkelt. Då är det vad det är. Ja, ja. Jaha. Och det finns ett YouTube-klipp, Military Insider, The Panic When They Saw the Future. Och den handlar i princip på om precis det vi säger eller har sagt i 100 år. Eller sådär. Och det är ju, så att säga, det handlar om de här kvantumdatorerna. Det handlar om att människor ska förstå. Det handlar om utveckla opinionsbildningsklimatet. Det handlar om att skapa optik och så vidare i det här. Och ja, det här räknas, de här omfallen då hela tiden, vad är det som händer, vilka parametrar stoppar man i det här, metadatainsamlingen och mätningen av hur individs preferenskartor sitter ihop, det gör ju att man kan skaffa sig en bedömning om hur deras känslogrunderna och värderingar ser ut, och så kan man så att säga räkna på omfall då, om det blir så här, vad händer då och så vidare, och då kommer vi fram till den här tesen som vi tog upp sist då för att
så att säga, rätta in oss lite i ledet i så mått, i alla fall visa att vi inte är helt avvoga till vad de säger. Snarare kanske ska vi säga då, då. Däremot är vi rätt så mycket vassare på historien bakom det här. Men i alla fall, och dessutom är det så här, när det gäller teknologiska grejer, så är det faktiskt så att Sverige är inte så fullt så sopigt som man tror, alltså, i de här sammanhangen. Det är inte därför, på grund av sopigheten, man har den här telefonkontrollen i 184 länder. Men hur som helst så börjar man ju köra det här exemplet, och det handlar om två schackspelare, två jättebra schackspelare. De har, ja, och när det är 7 drag kvar så vet båda de två att, ja, det är kört liksom. Så. Och sen är det ju så att den djupa staten tänker inte ge sig så lättvindigt, utan de tänker ju sprattla emot, fördröja det här, se om de kan ställa till något kaos då, så att de kan skapa handlingsfrihet. Och så att säga utveckla det där någonstans som möjligtvis kan leda till något annat. Men det är naturligtvis någonting som man från den andra schackspelarens sida har förstått att de kommer att göra. Och så har man vidtagit mått och steg för alla de möjliga omfallen. Det är ju liksom så det ser ut. Ja, det där har jag, ja, det har vi rabblat då rätt mycket om. Och det är ju lite sådär speciellt. En annan liten detalj, det är det här med Kina då. Det är en liten detalj, ett litet land och inte något viktigt i något som helst sammanhang. Även om de är lite gnälliga på det stället och har en vitdrake så i så att säga invärtes, precis som japaner har en svartdrake. Så ja, vad ska vi säga? Det är en gammal historia det här, och vi har ju tagit upp det vid ett antal tillfällen, och ja, det handlar ju om när man bedrev affärer här borta. Jag tror vi har nämnt det. Det har någonting med några kompanier och ost att göra. Nej, det var Indien. Ost och Indien var det. Så är det naturligtvis. Och ja, jag vet inte. Man kan väl säga så här att det handlar inte så mycket om ost. Det handlar mer om opium helt enkelt. Och det finns alltså en massa dokument ja, om det här med opium, och det är mycket, mycket speciellt den svenska rollen i de här sammanhangen, och man kan säga så här att England, Förenta Staterna och Frankrike samt Sverige och Norge då får man nog se som ett land i det här sammanhanget, och det är ju lite sådär halvspeciellt kan man säga när det står så här i, då vet man nästan att när det här skrivs, det här är ju gammal text då, som det här, den här länken är kopplad till då, och man får väl säga så här att Sverige och Norge då i de här sammanhangen. Och som svensk bör man i alla fall komma ihåg att det fanns något som hette unionsupplösningen. Det kan man ju säga. Det verkar ju bra om man kommer ihåg det. Och efter unionsupplösningen då så, ja, då bildades ju det där Ostasiat då, till exempel då, i Göteborg, av det gamla vanliga gänget med Heckscher, Wallenberg och så vidare. Mm. Och ja, i alla fall, England, Förenta Staterna och Sverige samt Sveriges och Norges handelstraktater med Kina föreskriva att kontrollvikter och balanser behörigen krönta ester den i kanton vid utrikeshandeln brukliga pekul innehållande, ja, 1339 ja, och en tredjedel skålpund. Alltså man vägde de här. Det handlar ju om kister med opium. Inte någon jävla liksom småförpackning. Alltså man körde in kistvis alltså hur mycket man fick köra in och sådär. Och ja, det är en sådär beskrivning av hur det här gick till med vikterna och hur man skulle förhålla sig till olika personer. Man hade till med fartyg liggande ute som sådär dellager i de här sammanhangen. Det är en enorm verksamhet det här alltså, och det gick ju som sagt rätt mycket pengar till de här familjerna som låg bakom de här verksamheterna, och det kan man ju säga så här att när man i ljuset av vad den här artikeln beskriver om opiumhandeln och hur bra det är och så vidare i olika sammanhang, och speciellt då när det gäller att handla med Kina då, så då kan man ju säga att den här båten som håller på att segla i Stockholm nu, och den seglar väl inte heller, den går nog mest för motor gissar jag. Och ja, den där kommer att få sitt alltså, som sagt. Jag tycker vi ska lägga den i Sundsvall i Indien här, alltså i svenska Indien.
Ja, som ett varnande exempel från intellektuellt övermod alltså. Det kan man säga, en bra grej. Så, ja, vi får väl se hur det blir med den saken, men det där är en riktig jävla träskpadda helt enkelt moraliskt sett. Och ingenting annat, det finns ingenting bra med det där kort sagt. Och ja, i Ryssland har man skaffat sin Skyfall-missil då och heter den på NATO-språk. Och ja, vi känner till det här med att vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal till dess att människor förstår den verkliga innebörden av kärnvapen. Och det kan man ju säga med det kalla kriget och Koreakrigen och varför Koreakrigen måste äga rum i det här. Och det här måste ske efter Hiroshima och Nagasaki. Och varför, alltså så här, det skapar det opinionsbildningsklimat som sen medger upptrappningen av det kalla kriget genom de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Det är ingenting annat. Och det här måste fram och det måste upp i ljuset av verkligheten. Och då går det åt en hel del bilder helt enkelt. Även om man kan tycka att det blir, alltså man kan korta ner det till rätt så litet innehåll i meningar betraktat, men det kommer inte falla så bra. Någonting som inte har fallit, eller kanske man kan säga har fallit eller falnat i alla fall, det är svetsloppans glöd som statsminister i det här landet. Och det kan man ju säga så här att det där är ju, ja, vad händer då egentligen? Ja, som sagt, ja, det är föga trovärdigt om man har missat svenska socialdemokratins insatser för situationen globalt i relation till Investor och familjen Wallenberg. Det tror jag ingen har missat. Alltså, det kan de inte ha missat. Det har de inte gjort, eller? Nej, och det här i sin tur blir ju då lite speciellt faktiskt. Och frågan är väl då om det blir någon ny statsminister. Man kan väl säga så här, Magdalena finns det ju en fin poäng med. Hon har ju nämligen inget, ja, så att säga, finansiellt sparande på det viset. Och det är bra att man klargör det. Och vad sägs om att ha en man som har då Jacob Wallenbergs professur i ekonomi då på Handelshögskolan i Stockholm istället då för att ha det här sparandet då. Och han kanske har någonting. Ja, man kan ju säga så här att det skulle ju vara lite förödande för rätt många, eller så att säga, för rätt många sådana här kulisser då. Så det är inte säkert att alla jublande kvinnor då skulle tycka att det var lika roligt när det uppdagas och sätts, ja, ur ett perspektiv där man kan så att säga läsa ut en massa saker som han rimligtvis borde ha känt till med, och därmed också Magdalena kanske möjligen har haft en viss aning om då. Det skulle inte vara så bra kanske. Så då smäller man ju då feminismen på det också. Och ja, vad ska man säga? Feminismen har ju det som syfte då i sig att separera. Det är ju så, det är inte liksom, det är inte konvergera som är modellen. Det är det ju inte. Det är ju indelning och inget annat. Ja, ni förstår det där. Det är så bara. Jaha, ja, Stefan Löfven har meddelat alltså sin avgång, och vad kan det bero på? Ja, man kan ju säga så här också, att utan en nu är ju så att säga statsministerposten vakant, eller om så, det är ingen som kommer klandra Stefan Löfven för att han inte är på jobbet i princip. Alltså han har ju redan sagt att han ska avgå, så ja, han tänker inte gå med flaggan i topp liksom, så där. Det är ju ingen som, ja, alla vill bara att han ska bort i alla fall idag eller igår helst. Så det är ju liksom vad det är då. Men då kan man ju tänka sig så här då, vad händer då ur ett omvärldsperspektiv i det här? Man kan ju se rent krass på det så här, att i det här läget vi befinner oss just nu här, så är det ju förmodligen så att behovet av en partiledare, eller behovet då, men i kulissen i alla fall, behovet av en partiledare har ju aldrig varit större än just nu i den här situationen som råder i omvärlden. Alltså omvärlden har ju en tendens att välla in. Det kommer liksom inte afghanska tolkar som åker hit med norska plan eller danska plan. Ja, så är det ett valfusk i USA som man har liksom
nu är inlämnat och klart här och nu kommer redovisas under kommande veckorna här. Och det kommer att bli en katastrofupplevelse för alla som har uttryckt sig i den ena eller andra riktningen som inte är den som vi har uttryckt. Så är det ju. Och då kan man ju säga så här, då kanske så att säga en ledarfigur för det statsbärande partiet hade varit något att ha, men nu har man ju inte det och det kommer ju inte av en slump, så är det om vi säger. Så två alternativ då, det är väl att det händer så mycket nu så då blir det som det blir och omvärlden kommer ju ändå inte till slut att medge förekomsten av det där partiet mer. Det finns ju inte på en karta och det har man nog lanserat då någon sån här, jag kommer inte ihåg vad det hette nu bara för det, men ja, det finns någon sån här Socialdemokraterna i Socialdemokraterna och så vidare och sådär. Ja, det är ju lite som det är. Vad sägs om att lägga ner det där och förstatliga allting som har med det där att göra? Och sen får man väl, innan man gör det, kanske se till att det här förstatligandet hamnar i ett fögderi som inte kanske är lika påverkad av Stockholms byråkrati och den korruption som det är för med sig. Det kan ju vara en bra grej också. Jaha, ja, Obamas... Den här vita husdoktorn då, han tycker att Bidens hjärna är lite sådär halvraslig. Och det kan man ju säga så här, det är lite i skuggan av det 25:e tillägget i konstitutionen då, det här med man kan åberopa. Det gjorde man ju med Donald Trump faktiskt. Man försökte ju det, det gick inte. Och han kan ju utifrån det faktiskt, det, den principen säger att han ställer sig bakom presidentämbetet i så motto. Även om man säger att han verkar koko liksom, så helt lost liksom. Men ja, vi får se hur det blir där. Jo, han har gjort mer än vad som någonsin hade varit möjligt för Donald Trump att göra om han hade suttit kvar i det här. När det gäller att rasera den djupa staten. Det är alldeles, alldeles säkert. Demokraterna hade ställt till helvetet på jorden och det är ingen riktigt som vet hur djupt träsket går i Washington. Av det enkla skälet att det talar man inte om, inte ens för varandra. Det är celler så som kontrollerar celler. De ser inte så många andra celler bortom sig. Så är det också. De är inte dumma på det viset. De förstår vikten av det alltså. Jag menar, en sån som, ja, vilken ska vi ta? Alltså, det finns ju hur många som helst, men många av de här människorna med den, så att säga, själsliga dispositionen, de har ju liksom ett självhävdelsebehov som gör att det där kommer bli svårt att i underrättelsetjänstsammanhang hantera. Så det kommer att bli svårt med, så att säga, att hålla transparensen begränsad. De kommer glappa helt enkelt. Visst, de förstår att man ska spela dum, alltså det är ju helt säkert. Alltså. Maxine Waterson, absolut alltså. Det gör de. Precis som Stefan Löfven, det förstår de absolut. Men alltså, det här är någonting som är lite speciellt. Alltså det där kommer kunna användas på både det ena och det andra sättet. Det ska man tänka på nu och man ska inte döma av det för snabbt. Det är väl det som närmast ska sägas i den saken. Prins Harry däremot, han dömer av saker snabbt och ja... Han flyger privatjet hem från polomatcherna numera. Och det kan man väl kalla för kungahuspropaganda i kubik då i det här sammanhanget just nu. När de här olika frågorna kommer upp. Och vi har en lite annorlunda infallsvinkel på gång som kommer lite oväntat faktiskt. Men den kommer lik förbannat. Och den handlar om den här omslagsbilden alltså. Och ja, för att dra det hela lite med Afghanistan, vi kommer tillbaka till det där. Och så är det ju så att Afghans presidents barn då, den här förra presidenten då, de lever alltså lyxliv i då Washington och Brooklyn. Alltså det är ju lite sådär speciellt då. De afghanska kvinnorna har inte riktigt exakt lika förspänt då. Och det kan man ju säga så opinionsbildningseffekten av det signalvärdet, det är vad det är. Och ja...
det är väl rätt så klart att det har varit en del roffande. Det har man ju till och med upptäckt från svenskt håll nu. Att det där var väl inte så där helt jävla lyckat då. Alla dagar i veckan helt enkelt. Och en annan rätt så bra grej kom i New York Post här. Och den sista juden i Afghanistan. Han kommer stanna i Kabul. Trots insatser för att rädda honom då. Och det kan man ju säga är lite speciellt alltså. Det kan man säga lite. Det med rädda honom. De där som räddar egentligen, vad gör de egentligen ens alltså? Vad är det för några lirare? Raoul Wallenberg kanske? Då har hans, alltså informationen om honom glömdes som utpressning mot de här som har hjälpt nazisterna så långt före 38. Och den som sa det, han fick dessutom ha Villa Kassman i Stockholm. Vilket Patton hade missat tydligen. Det var konstigt. Ja, och ja, det här med vad som händer då när man blir då så att säga ivägskickad på det här viset då. Det var ju faktiskt ganska likt någonting annat som inträffade i Tyskland där började 1933 skulle jag vilja påstå. Det var en ariseringsprocess där också. Och då hade de just fått sin fina rasideologiska grund skriven av en herr Ernst Rudin då. Och han satt på Kaiser Wilhelm-institutet. Och han var, det här institutet var finansierat av Rockefeller på den tiden. Och det hade väl inte sett så bra ut om ägarna till IG Farben hade finansierat. Det hade nog sett jävligt dumt ut skulle man kunna säga. Så det gick inte helt enkelt. Men vilka som hade musklerna av Rockefellers och IG Farben, det behöver vi inte heller diskutera så mycket om. Faktiskt. Ja, men det är vad det är och historien går igen. Och de här exemplen är, nu vägrar den här liran. Därför han vill ha betalt om han ska lämna. Tänka sig. Det var väl märkligt. Han kanske kan historien. Om hur det här går till förut. Sådär. Och jaha. Det är lite speciellt när det här med talibanerna. Med amerikanska vapen. Och amerikansk utrustning. Gör en Iwo Jima posering alltså och reser en flagga då. Det är ju lite speciellt. Och vi kommer tillbaka till vad som är ännu mer speciellt med det här. Faktiskt. Och den här historien med Japan. Ja. Det kommer tillbaka. Och det kommer tillbaka i form av att materialet från den här operationen i Finland, alltså Stella Polaris där alltså. Alltså, det förvarades någonstans på Hörningsholms slott då. Och sen brändes det där, fast det var inte så att det brändes allting utan det var faktiskt fotograferas en del mikrofilm och såna grejer. Och sen gjorde man sån här handel med den här informationen. Bland annat med Japan. Var inte det konstigt? Det var ju konstigt, eller hur? Undrar hur det där berodde på. Undrar vad det var man fick, eller vad det var japanerna kunde ge. Eller var det kanske något annat som var frågan om? Kanske var det så att japanerna skulle lära sig hålla näbben på riktigt nu här, alltså. Annars skulle brallorna åka ner så långt så de hamnade på andra sidan jorden, eller vad säger jag. Ja, lite mer här andra, på andra sidan jorden har vi de här kvicksilvertunnorna i Sundsvallsbukten i Indien, alltså Indiska bukten där. De blir konst nu och de här historierna längs Ljungan som är ett sånt där fint ställe, det är fint men det har varit lite mycket tok där under åren kan vi väl säga, får vi nog till och med påstå. Och där ligger ju till exempel det här fina ja, Ljungaverk då, där man hade då tungvattentillverkning för att skapa atombomber och man kan väl säga så här att Lise Meissner visste vad det låg då i alla fall så där. Hon visste säkert det bättre än vad hon kände till trakterna i Ljusdal. Så, och det var ju så att Expressen den 6 augusti 1945, de sa vad de sa helt enkelt. Flyende judinna snuvade Adolf Hitler på världens största kraft. Ja. Det var väl som det var, va?
helt enkelt. Och hon hade dessutom en brorson eller dotterson som uppfann själva sprängmekanismen i det här med drivblandningen. Mm. Och fan om de inte till och med träffades på Särö. Mm. Det står olika, alltså det står Kungälv också. Men det kanske hade varit dumt om det stod att det var Särö. Eller hur? Ja. Det handlar om språket när det gäller kulturen, som vi sa. Vi kommer tillbaka till det där med historien om Särö och gamla kungar och nazister. Och det kommer vi att få se mycket av någon anledning. Och det är bra nu alltså, om ni kollar på den här föreläsningen om det internationella militärindustriella komplexets framväxt och det globala underrättelsekollektivet. Det är bra om ni kollar igenom det nu. Faktiskt. Ja, att kommissionen är hyfsat viktig för ett samhälle, det är ju vad det är, och varför har man gjort som man har gjort då och släppt igenom den här språkförvanskningen? Är det det som språkvårdens syfte har varit alltså? Att se till att det blir mycket sämre? Det är ju det som har blivit effekten, det är uppenbart. Det är helt uppenbart alltså. Och om det var så att det var något annat så hade man ju så att säga, vi kan säga att det blev migration och såna här grejer, då hade man ju ändå så att säga vidtagit mått och steg för att förhindra att det blev en språkförflackning, eftersom språket som kommunikationsinstrument för befolkningen måste anses som hyfsat vitalt trots allt alltså. Och när språkutvecklingen ser ut som det gör, språkbehandlingen, så blir det lite så där med kulturutvecklingen som en automatisk konsekvens av det här alltså. Det är ju inget annat. Och det kan ju vara värt att tänka på nu, att det finns inget som är mer patetiskt än att se människor som uttrycker sig som kratter och samtidigt sitter och skränar på det där viset om att allt är invandrarnas fel. Det är ju liksom bara vad det är. Ja, själva har de inte ens lagt ner så mycket energi på att göra någonting bättre, som man har lärt sig att använda sitt eget språk korrekt, vilket är alltså det fundamentala verktyget för svensk kultur. Om man nu ska ha någon slags denominator för det, så är det ju faktiskt så. Det kanske man ska tänka lite på från många fler håll och kanter idag. Det är nog bra faktiskt. Kina hoppas på talibanskydd mot separatister, och det är ju lite udda, får man väl ändå säga i det här läget. Men det är alltså inte alls stacklat och planerat. Det här är inte det minsta. Och det här bygger ju på att Kina så att säga, alltså får talibanerna att agera annorlunda än man har gjort tidigare då. Och man kan säga så här, att talibanerna hoppas ju på kinesiska investeringar och att kunna dra in pengar genom afghans naturresurser som koppargruvor och de jordartsmetaller som används i biltelefoner till exempel. Och så att säga, och därför att talibanerna uttalat att Afghanistan inte kommer att vara en bas för hot mot Kina. Och frågan är hur mycket man kan lita på det där, och stor kontroll har över olika grupperingar, det kan man ju säga. Och det här är ju lite spelt, och möjligen kan ju vara så att Kina faktiskt klarade av att räkna ut det här, och att talibanerna har ju trots allt varit där på möten, och någonstans har väl då så att säga den tankeverksamheten som har pågått i de kinesiska leden, den har väl förmodligen kanske beaktat den här typen av frågeställningar i en eller annan omfattning, kan vi nog utgå ifrån, skulle jag säga i alla fall. Men det kan ju vara fel, möjligen, vad vet jag. Och det är väl så att säga, man vill då från både Afghanistan och USA och Kina då undvika instabilitet och islamsk fundamentalism i regionen. Och det passar väl bra i de här tidvarven ändå. Det verkar vara många fler som är intresserade av det. Och huvudfrågan för Kina är om det går att locka talibanerna tillräckligt med ekonomiska medel för att de inte ska agera mot Kinas intressen genom att sprida islamism, skapa regional instabilitet och skydda uigurer i Afghanistan. Och man kan väl säga så här, vilka det är som ligger bakom den här typen att sprida fundamentalism då, eller islamistisk extremism eller sekterism. Vilka är det egentligen? Vilka har gjort det? Vilka har odlat den myten eller den historien och de här skicken då, som, eller
strukturerna. Vilka är det som har gjort det? Och vi går tillbaka till den här perioden i början på 1900-talet, där 1920-talet, när, eller ja, egentligen då från 15, och vem odlar, alltså alla de här grejerna, om man tar det Sykes-Picot-avtalet och vem låg till grund för det här, så att säga, armeniska folkmordet till exempel, som är då liksom en käpphäst i den turkiska historien. Vem var det egentligen? Det var ju han, en av de här gubbarna i Sykes-Picot, vill jag minnas kanske till exempel. Och det var ju lite förargligt att det var så. Och, det var alltså, och dessutom sa ju fransmännen, om man ska vara ärlig, att de föredrog ju härska genom söndring som metod för kontrollen över Mellanöstern. Och det var ju väldigt märkligt att han låg bakom just det där folkmordet sen, alltså. Var en av dem, så att säga, som orkestrerade eller regisserade det. Det kan man ju, hur kan det ens vara så? Ja, och sen hade vi då den här Gustav Oscar Wallenberg som reste så mycket och blev turk sen och så vidare, och sen vid freden i Lausanne och allt det här. Det här är ju bara ett och samma spel. Det är samma modus operandi, det är samma operatörer som går igen hela jävla tiden, helt enkelt. Ja, det är ju som det är. Och vi tror vi har tagit det så många gånger, men ni kan läsa själva, så det är inga problem i den saken. Vi har en lite annorlunda situation, kanske man kan säga då, att man från Svenska Dagbladets sida har börjat anamma en berättar metod eller vad ska jag säga, modell, som så att säga tar upp det här lite grann sådär. I vilken mening finns Afghanistan? Det är en stat med internationellt erkända gränser, men i vilken mening är det en nation? Och det kan man ju säga så här, begreppet nation är ju en kalanka begrepp då, såklart. Ja, det är ju folk liksom. Vadå folk? Vad börjar det och vad slutar det? Och det klarar ju den här skribenten av att säga, det är därför förstår han inte, han skriver inte så, men det är, han ger ju uttryck för det i alla fall. Vad kan fungera som nationell markör alltså? Ja, en stat med flera etniciteter, pashtuner, tzatziker, uzbeker, hazarer med flera. Den största gruppen är pashtunerna, men de flesta pashtuner finns i Pakistan med Peshawar som centrum då. De flesta tzatziker, de finns i Tadzjikistan, och de flesta uzbeker finns såklart i Uzbekistan då. Statens gränser har ingen relation till etniska och språkliga tillhörigheter. Vad finns som kan utgöra en nationell markör? I någon mening är folk muslimer, alltså människor är muslimer, men det går inte så lätt för den här stackars skribenten alltid. Han är professor. Ja, med undantag av mycket små minoriteter och i den nu obsoleta konstitutionen, ja, definieras staten som sunnitisk, islamisk. Ja, ni hör ju det här, alltså, det är ju, vi pratar ju om det här hela tiden, alltså, och nu har ju Svenska Dagbladet då tagit fasta på det vi säger i de här sammanhangen, och det här är ju lite kul då, för ja, av den hanafitiska rättsskolan då, så gruppen hazarer är då problematisk i den meningen att den är shiitisk alltså. Ja, ni hör ju här, alltså, det är ju bara, men det är svårt att finna något annat än den formella religionshörigheten som skulle kunna fungera som en sorts gemensam identitet nu när själva medborgarskapet inte är en tillgång, snarare motsatsen. Ja, och här har det hänt en massa saker då över då historien då, i den moderna historien här senaste 30 åren kanske. Och man förklarar då i det här sammanhanget, eller han gör det, eller försöker göra det i alla fall. Och ja, pragmatisk politik, men lika fullt är det fråga om teokrati, alltså religion, som Israel alltså då, som är den judiska staten, och judendomen är en religion alltså. Och där handlar ju någonstans om att människor nu igen alltså ska få en bild klart, så vad fan är det här för jävla dumheter egentligen? Det finns ingen rim och reson alls i det där alltså, det gör inte det. Sen får folk tro på vilka, men det går inte att ha det som någon konstitutionell grund alltså. Trosmässighet. Folk kommer tro olika, det är alldeles säkert. Helt jävla säkert. Ett emirat innebär att det är en religiös auktoritet som är emir, den som sist har det avgörande orden i statens styre. Så en utveckling i demokratisk riktning är ändå avlägsen. Ja, kära skribent här nu, alltså det här med ekonomi som styr politiken och i det här systemet, det där var kanske det bland det mest imbecilla som har setts, men det här är ju ändå ett uppslag, en förskjutning igen, som visar att det här är ägnat att skapa och väcka tankar hos människor som kommer att förstå att det här är ju helt jävla galet alltså. Det här kan inte vara. Det kommer ju aldrig att bli bra.
De kan tycka vad de vill liksom, men det drabbar ju resten av världen alltså. Så det går inte. Faktiskt. Jaha, och det går åt helvete för Fauci. Han är då, ja, inkallad till små förhör och rättsliga påföljder för sina förehavanden helt enkelt. Och ja, är socialdemokratin som parti en del av den institutionaliserade korruptionen, frågar vi lite så att säga retoriskt under gårdagen. Det kan man ju undra då kanske om det håller på så där länge. Och ja, det är underrättelsetjänstkollektivet vet alltså hela tiden vad som händer i det här. Och då måste man så att säga i Sverige börja med nya Google-tester. Ja, och det är naturligtvis, undrar ju vänner i ordning, varför har man inte gjort det där tidigare om det var så lätt med och gurgla med koksalt och skicka in. Det kan man ju tycka är lite udda helt enkelt. Magda Gad, hon står på och jag vet inte som sagt. Någonstans borde ju man känna att det var lite skamlöst helt enkelt. Hackare snor 97 miljoner dollar från japansk kryptobörs. Och det är som en pandemi med det här. Och ja, drottningen har fått nog. Hon tänker slå tillbaka. Och ja, vad som händer i USA då är någon lite speciellt i det här. Alltså det är någonting som är i det här som är väldigt märkligt alltså. Och ja, det handlar om Hörningsholms slott. Det handlar om George Patton. Det handlar om familjen Wallenberg. Och det här är helt otroligt alltså. Och frågan är, det handlar om operation Stella Polaris. Det handlar om OS i Stockholm, solskens OS 1912 i det här. Det handlar om att George Patton trodde att svenskar eller Sverige var någonting helt annat. Det handlar om Haijby-affären, det handlar om homosexuella övergrepp på minderåriga pojkar. Det handlar om Gustav den femte. Det handlar om Torsten Notin som var överståthållare i Stockholm, alltså polischef där. Hans samröre med nazisternas underrättelsetjänst. Det handlar om Reinhard Gehlen. Det handlar om USA. Det handlar om operation Paperclip. Det handlar om att Reinhard Gehlen blev västtysk underrättelsetjänstchef och samarbetade med svenska T-kontoret och C-byrån. Det handlar om personerna som är inblandade i det här. Det är samma lilla jävla kluster. Och det här kommer vi ta upp på den kommande föreläsningsturnén i det här. Och det är lika jävla bedrövligt som förra repan, till och med lite värre. Och som sagt, vad innehöll den här informationen som togs från Stella Polaris som brändes upp sedermera? Av någon anledning som ingen vill riktigt klara ut. Men som ändå verkar ha gått att använda i form av mikrofilm. För att göra eller handla med England, USA, Tyskland och Japan. Och Frankrike. Man kan säga att de två sidorna i världskrigen fanns representerade på ett konstigt vis. Och Hirohito-familjen fick serafimerordnar. Och fördröjde världskriget åtminstone ett år. Efter att militären ville ge upp. Så att bomberna över Hiroshima och Nagasaki kunde fällas. Och utgöra fond för terrorbalansen och kärnvapenskräcken. Men det är inte planerat. Inte alls, inte alls, inte det minsta. Vi har skrivit det här, det finns på bloggen, det är bara att titta. Och ja, det finns på Facebook-sidan också. Det är rätt så mycket i det här. När vi gjorde det här, vi var inne på det här för några dagar sedan. Och ja, en vecka kanske, ordentligt. Och det hördes tydligen på sina håll. Vi skrev inte så mycket på nätet, men vi diskuterade på telefon i alla fall. Då dyker då militärhistoria.se upp med en
ja, artikel om spionmästaren som skyddade nazisterna, och det handlar just om Reinhard Gehlen, och det var väl jävla tajmat helt enkelt. Och det handlar ju då om, ja, kungahus, utpressningsmonopol och Gustav V:s förehavande med Haijby ur ett politiskt eller geopolitiskt perspektiv, och den här Haijby-affären är värd att sätta sig in i då, därför den studsar ju naturligtvis ut då i det här underrättelsetjänstkollektivet och nazistverksamheten. Och nazistverksamhetens förhållande till IG Farben, det var vad det var naturligtvis, och ingenting annat. Och Patton, han gick ju så att säga ett rätt trist öde till mötes efter att han varit på besök här i Stockholm och varit på Hörningsholm och ätit middag och så vidare. Det här har hållit på länge, och det är rätt så, så att säga, interaktivt skulle vi kunna säga, eller integrerat i alla fall. Ja, hur som helst. Det är en rad olika saker i det här. Stella Polaris är en sån fråga som man måste sätta sig in i, och den avslutas ju lite sådär halv speciellt. Den artikel som finns på Wikipedia, det står att det finns mycket kvar att utreda, och det kan man väl säga om man är lite snäll kanske då, då. Och ja, det är ju mycket vänligt sagt om man säger så, helt enkelt. Det verkar ju vara så att det är. Ja, och en annan sak som är, och bara för att sätta lite perspektiv på det här i det här läget, så kan man ju säga så här: man tror att det är regering och riksdag som regerar kungariket Sverige. Saliga, oskuldsfulla barnatro. Sveriges verkliga regent är varken Gustav V, det var han alltså nu som vi pratade om med Haijby-affären alltså. Mm. Hjalmar Branting eller riksdagen? Nej, det främsta är i rummet huset Wallenberg. En namnteckning av Knut Wallenberg har under vissa omständigheter större räckvidd än vilken regeringshandling som helst. Det var ett konstigt sätt att uttrycka sig på ändå. Var det inte det? Den som sa det var då Arthur Engberg, socialdemokrat och ecklesiastikminister 1922-01-07 i tidningen Arbetet. Mm. Redan då alltså. Men det finns ingen strategisk planering, och för att motverka den här typen av förehavanden så måste man inte heller hålla på med strategisk planering. Men kom igen nu alltså. Och vi lovar att vi ska mata på till dess folk är spyfärdiga med belägg för att det är som vi påstår. Och sen kan folk hålla på med rymdödlor, judekonspirationer, ja, 5G-vapen och fan och hans mormor alltså. Det är bara så. Vi håller oss till det här fundamentet till vi är tillräckligt klara där, sen tar vi resten sen. Så enkelt. Vi måste börja någonstans. Vi måste ta det i delar helt enkelt. Och alla de här som tycker vi ska ta alla yvigheterna nu, de får stå där de står helt enkelt. Det är inte mer än så. Ja, katolska präster dejtar via Grindr eller Grindr då. Och det är väl kanske lite speciellt i Aftonbladet möjligen. Jag vet inte. Det är ju vad det är. Det är samma hela tiden. Och jag vet inte heller om de här 900 förfrågningarna för att få ut Palmeutredningen egentligen är själva poängen, eller om poängen med Omnis publikation i den här frågan är att så att säga belysa att det här med Palmemordet är någonting som faktiskt är på gång in i det här. Det är inte så att Palme saknar kopplingar till T.D. Palm, Birger Elmer och den verksamheten som bedrevs där. Det finns massa sånt alltså. Det är alldeles, alldeles säkert. Och när folk som fortfarande håller på att envisas med att den djupa staten inte finns, då kan man säga så här: det tyder bara på en närmast häpnadsväckande historielöshet. Men klart, vet man inte vad någon av de här gubbarna är för några gökar och vad de har hållit på med, då är det ju så. Men då kanske man är mer klädsamt att hålla näbben stängd liksom, lite grann så. Men det är naturligtvis det är en vars bedömning att göra, va? Det är ju klart. Jaha, och talibanledarna tycker att så här, att folk tycker inte att vi är några terrorister. Kriget mot terrorismen, ja, det var ett uttryck som skapades av USA, och alla som inte höll med fick då stämpeln terrorister. Ja, vi vet ungefär hur det där fungerar med stigmatiseringsbegrepp. Vi har, ja, det är som det är, kort sagt. Och
Flera svenskar evakuerade från Kabul och ja, vad ska vi säga? Det är säkert jätteglatt för den sakens skull och vi har en rad olika såna här små detaljer och en detalj i den här med Iwo Jima, det är ju den här Fernströms granitindustrier som gjorde då en sten då till det här monumentet som finns då. Det här är ju lite sådär, det verkar, det känns lite, det är ett svenskt företag som var inblandat i det där. Men Afghanistan har inte, de siktar inte här eller? Nej. Nej, det kanske de inte gör. Det vet vi ju inte. Men det skulle kunna vara så i alla fall. Och medveten, undermedveten eller omedveten alltså, det är mänsklighetens största fråga just nu. Och det är där vi står i den här självrannsakningsbrytpunkten. Det är ju lite speciellt. Det får vi ändå säga. Löfvens efterträdare riskeras att kastas rakt in i en ny regeringskris alltså. Och ja, som sagt, det är ingen som tror på att omvärldens ledare som motverkar den djupa staten helt har missat Sverige ur det geopolitiska utvecklingsperspektivet. Och ja, det är ju då den politiska institutionaliseringens vagga för korruption då, alltså Socialdemokratiska partiet. Och det är ju liksom inte möjligt att missa. Och det kan man ju tänka sig att eftermälet på det här då med Olof Palmes salig hädangång och så vidare skulle kunna vara rätt så, ja, om det kommer fram att det är mycket socialdemokrater inblandade i just den hanteringen, så ja, vem vet, det kanske inte är sådär skitbra för Socialdemokratiska partiet. Och ja, frågan då, vad innehöll den här informationen som handlades från Stella Polaris om inte oemotståndliga erbjudanden, och Nürnberg hägrade som sagt, och det är ju, ja, helt enkelt så att det var hållhakar då i fråga om Washington-förhandlingarna i den meningen. Och jag vet inte, kanske vi ska, ja, tänka lite grann i de sammanhangen, svenska, brittiska, amerikanska och tyska underrättelsetjänster handlar om. De svenska kan inte varit de militära, för de hade ju de här redan, så de kan inte ha sålt dem till sig själva. Så då var det någon annan underrättelsetjänst det där handlade om, och vilken kan det då kanske ha varit då, möjligen? Det kan vara den andra då, liksom. Det kan det vara nog, ja. Precis. Och ja, vad ska vi se? Japanerna, det var väl en axelmakt då, och det var väl tyskarna också då, och där var det väl insyltat redan, och som det var med Svarta Draken, och i Tyskland var det som det var med IG Farben då, jaha, ja, just det. Och amerikanerna hade man ju redan kontroll på i det här då, för de var ju insyltade så det räckte och blev över. Och det gällde ju för britterna också. Och så vart det ju ingenting med det här med Nürnberg av någon anledning. Och det kan väl aldrig vara så att man i de här delarna talade om för underrättelsetjänsterna vad som skulle bli konsekvenserna av att man behövde besöka Nürnberg-rättegångarna, kort sagt. Och då kan man säga att det hade inte etablissemanget i de här länderna någon större lust att uppleva, helt enkelt. Och därför överlevde den här strukturen överhuvudtaget. Det är inte så mycket att diskutera. Och med det sagt då, så har vi ju dragit ut på tiden så det räcker och blir över. Och stort hemlighetsmakeri bakom Löfvens avgång då, och det kan man väl säga så här att frågan är väl om sossarna ska finnas kvar överhuvudtaget, och den är ju ganska retoriskt ställd alltså. Det är nog faktiskt, ja, det är ju vad det är, och vi får väl se närmsta dagarna, och vi får framförallt se ifrån då det här valet i USA vad som så att säga blir resultatet och hur det kommer att slå direkt, alltså, för det kommer att slå direkt, och det är många saker som är väldigt pinsamma just nu. Och en annan pinsam sak i Sverige, det är ju det här med Transportstyrelsen och att man håller på och ägnar sig åt lagra biometriska data som man anför. De sitter inte med permar helt enkelt med bilder och jämför. Det gör de inte. Och det här är inte lag med möjlighet med stöd i lag alltså. Och när då talibanerna har då amerikanska biometriska data och systemen då
så, ja, för att identifiera afghaner, så undrar hur, vän av orden, hur gick det egentligen med Transportstyrelsen och de här olika läckorna och så. Vad var det för någonting egentligen? När var det? Egentligen. Kan det ha läckt? Kan USA ha haft tillgång till det här? Att de, om inte de snodde de där datan när de ändå var öppen dörr, så då kan man ju säga att det var väl det tjänstefel igen. Alltså. Ja. Ja, men nu hade talibanerna dem då. Ja, vi hade ju folk från talibanerna nu. Eller vad säger, från Afghanistan här nu. Ja. Det är väl ingen risk att de kollar på dem då? Nej. Nej. Det är det inte. Och ja, som sagt, det är som det är nu i det här. Och ja, vi får, eller vi har, vad vi förtjänar. Och det kommer att gå bra. Och mycket står för dörren. Och för att inte göra det här längre än så idag då, så får vi väl hoppas att det här blir en vecka värd att minnas. Och att det inte går överstyr i allt för stor omfattning. Och ni ska ha det största av tack, verkligen, för det ni gör. Och det är jättefantastiskt att se. Tack för går och bidrag på Patreon. Tack för att ni hänger på den här kanalen och ser till att den växer och sprider sig. Tack för att ni fördjupar er på konobra.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Det är en fantastisk tid. Vi kommer att minnas det här med glädje. Andra kommer att minnas det. Säkert med glädje också med tiden, men en stund kommer det bli lite svårmodigt, kan vi nog utgå ifrån. Så upp med hakan och håll upplysningens fackla högt och sprid ljuset från verkligheten. Så får ni ha en trevlig måndag och sen hörs vi senast onsdag. Okej, trevlig måndag då.